Ja, kära vänner. Ni ska vara hjärtligt välkomna till den här fredagen. Och vår lilla session. Det händer grejer över hela planeten. Det ökar ordentligt. Man kan säga att den här eskaleringen, den har vi inte sett maken till förut. Och det verkar precis som att allt mer konvergerar in i en viss given bestämd riktning mot ett visst givet mål. Det är ju konstigt. Hur kan det komma sig egentligen när världen börjar hålla andan? Det saktar in lite grann i sekvensernas utveckling. Vad är det som ska ske egentligen? Det samlas en massa utrikesministrar, 56 stycken. Frågan är om det har funnits ett så stort utrikesministermöte någon gång i historien tidigare. Nu finns de i Sverige. Fantastiskt. Det här kommer vi tillbaka till. Det är mycket märkligt. Vad kan det här gälla egentligen? Är det verkligen det man säger? Ja, till delar är det nog det, men det är nog lite annat också. Så kan det vara. För de samlas ju just här i Sverige. Samtidigt som det händer en massa saker runt om på jorden. Vi skriver den 3 december 2021. Och då, kära vänner, då är det dags för ett fredagsmys. Ja, samtidigt som, kan man börja med att säga i det här fallet, ja, samtidigt som det blir rälsbrott och vilket skapar förseningar i tågtrafiken, samtidigt som någon snor rätt mycket koppartråd, vilket gör att tågen går dåligt också, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Vad är det här för någonting? Vad är det för hittepå egentligen? Ja, vi kommer strax fram till det. Men först, ni ska ha det största av tack som alltid. Ni är för jävla bra. Ni är så bäst. Det är en enorm utveckling på det här som ni själva märker. Det är bara små delar hela tiden som behövs stickas till. Så lägger ni själva den stora bilden. Det är fantastiskt att se. Ett stort tack naturligtvis för gåvor på Swish och Patreon. Och naturligtvis ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ett stort tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Många börjar ju misströsta. Och andra som ser den lite större bilden, de tycker att det här är liksom... Ja, men är det inte klart nu snart? Nej, det är inte klart nu snart. Men jag blir alldeles tårögd av det här faktiskt. Ja, det är inte klart ännu. Det här är ett folkbildningsprojekt. Det går ut på att människor ska förstå. Människor måste uppleva. Vad är det man upplever för någonting? Man upplever känslor. Man måste se bilden. Och sätta den i relation till sig själv och sina egna känslogrundande värderingar. Och då måste man också förstå rent logiskt eller rent intellektuellt. Vad är det här för några värderingar egentligen? Är de här riktigt kompatibla med verkligheten och utvecklingen av ett långsiktigt hållbart samhälle? Är det så? Eller är det på något annat vis? Det är frågan. Det är frågan. Ja, och många börjar komma fram till att det här ser ju inte så där jättebra ut. Förra gången så avslutade vi med situationen i Myanmar som en klassisk speltrycksförskjutning. En exempelbild på vad det här är för någonting. Folk kommer ju lätt kunna identifiera händelseförloppet och utvecklingen i Myanmar med en annan, så att säga, analog tillställning, skulle vi kunna kalla det för då, i USA. Och det är naturligtvis en klar pedagogisk poäng med det. För det är ju risk naturligtvis när man ger sig på USA i den delen, när USA ger sig på sig själva, ska vi säga. Och ja, för att det här ska gå till på ordnade former så bör så många som möjligt ha förstått vad det är som sker och varför. Och vi ser ju ur vissa sådana här trollfigurer, eller man kanske till och med var riktiga identiteter så här, som är väldigt frustrerade nu
i det här. För de vet också med sig att det här kommer bara kunna sluta på ett enda sätt. Det här är inget hittepå liksom. Den amerikanska befolkningen är rätt många som faktiskt har slutit upp bakom den här idén om att det finns en djup stat som faktiskt inte verkar för befolkningens främsta utan för enskilda nyttomaximeringsintressen i form av globalister då. Och vi har ju här i Sverige de som tycker att de här globalisterna är rätt bra, fast nu börjar jag förstå att det var rätt dumt sagt. Och man får väl säga, och även om man försöker göra gällande att man så att säga inte bryr sig om vad jag säger då till exempel, så är det ju naturligtvis så. Hur vet de vad jag säger då? Ja, hur kan det komma sig? Och det här handlar om folkbildning. Det här är ett folkbildningsprojekt. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och ledning till vidare ledning och upplysning. Det är vad det är. Ledning är upplysning. Det är ingenting annat. Och det här med att börja blanda ihop de här begreppen då. Det kommer kosmiska katter som i Dr. Snuggles. Och det kommer liksom alla möjliga varianter. Yvigt värre. Fast det ändå fungerar att hålla det på den nivån där man har så att säga en logik som man för resonemang kring och bryter ner till den sakliga grunden. Det duger liksom inte. Det måste vara något annat än oförklarligt. Av en eller annan anledning så gör man på så vis. Det naturliga ledarskapet är inte diskriminerande. Det är för alla. Det är vad som är bäst för alla. Det är ingenting annat. Annars är det inte något naturligt ledarskap. Då finns det en enskild nytta i det där och då är det inte det. Ett chefskap, det är något annat. Det är någon form av formell titel på något vis. Ledarskap, det är någonting man utövar. Någonting man gör. Bedriver. Och det är upplysning. Det är inget annat. Och det är helt frivilligt att följa med. Eller förkasta. Det är inte svårare än så. Det finns liksom inte något roligt, något tråkigt eller så. Det bara är på det viset. Ja, vi travar väl på lite då och länder i samtal om med WHO om globalt pandemiavtal. Det här är ju någonting som i tiden är lite märkligt skulle man kunna säga. För att hur är det egentligen med WHO? Måste man inte ha upptäckt på ett rätt tidigt stadium någonstans här då att FN kanske är en smula korrumperat? Man skulle ju kunna säga när ordföranden för FNs generalförsamling en gång hette Jan Eliasson, som sedermera blev sån här särskild eller hedersambassadör i Ukraina för ekonomi och demokratiutvecklingen. Mycket framgångsrik insats där vid och lag har man gjort då alltså, eller hur fan har det blivit egentligen? Ja, det är frågan. Vad det där med Ukraina? Verkar inte det vara lite en hotspot lite grann nu va? Inga söner som inblandade i någon form av affärsverksamhet och så, inte alls. Inga uranaffärer som rör Ukraina överhuvudtaget i något som helst sammanhang. Inte med Uranium One eller Rosatom och de här grejerna. Nej, inte så heller nej. Vem hade hand om telekominfrastrukturen i Ukraina egentligen? Och så vidare. Det här är ju som det är. Det måste alla förstå snart. Men inte riktigt än. Inte riktigt än. Vi måste ha tålamod. Vi måste mala på. Vi måste gå vidare. Även med oss själva. I vår egen utveckling. Vi får inte stanna i den delen. För då stannar alltihopa med tiden. Vi måste förbättra oss som människor och individer. För bara då kan samhället utvecklas och få en långsiktigt hållbar utveckling. Det är det handlar om hela tiden. Att vi måste verkligen engagera oss i den delen. Vi måste våga släppa våra tidigare känslogrundande värderingar och konstatera att det här var inte så klokt alltså. Vi har alltid det valet att antingen så ska vi ha ett samhälle eller så ska vi inte ha ett samhälle. Förlängningen på att inte ha ett långsiktigt hållbart samhälle, det är det fria kriget. Och det vill vi inte ha. Tro mig. Det är ingen som vill ha det på riktigt. Och tro. Men många tror att det kommer någon i alla fall att ordna det här. Nej, det gör inte det. Det är vi som ordnar det här, eller också ordnar det sig inte. Det är vi som måste utvecklas som individer.
för att samhället ska kunna utvecklas. Och vi måste få andra att följa vårt exempel i den delen. Det går inte att sitta kvar med det gamla och säga det var bättre förr, vi ska backa tiden. Vi har ingen tidsmaskin och det är inte möjligt. Det går inte helt enkelt. Och det måste vi leva efter. Jaha, det här samtalet då om samarbete eller hur man ska ha ett globalt pandemiavtal. Vad är det för några människor som ligger bakom den här pandemin egentligen? Vad är det för någon konstruktion? Vi har ju sagt att vi lägger inga virologiska aspekter vidare på det där. Men vi kan väl titta på vilka är det som har gynnats av det här egentligen nu. Bara så här långt. Vilka har tjänat pengar på det till exempel? Ingår de bolagen i någon form av struktur, alltså strukturellt ägande och som kanske kontrollerar andra institutioner och funktioner globalt i olika samhällen? Kan det vara så? Varför adresserar ingen det här? Det är bara en slump. Det är ingen planering, strategisk planering som ligger till grund för den utvecklingen vi befinner oss i nu. Det finns två sådana planeringar åtminstone. Den ena snodde problemformuleringsinitiativet av en annan, helt enkelt. Och hur länge sedan var det här då? Ja, det har vi sagt tidigare. Det här har planerats sedan decennier tillbaka, det är det. Och vi kan lätt se att det här går långt tillbaka. Det kan vi lätt se nu. Vi är ju nere någonstans på flertalet håll att det är den där kraschen där 7-8. Där, alltså det där var en märklig historia alltså. Hela Obama-administrationen var märklig. Det här med general Flynn, alltså utnämnd två gånger och så vidare. Det är mycket det där som är märkligt faktiskt. Ja, och den här Durham, vad gör han egentligen? Det Sussman-avtalet, vad kommer det leda till egentligen? Vad mynnar det ut i? Vi förstår att det är en massa människor som kommer, det kommer en massa åtal. Som en konsekvens av det här, det kommer advokatbyråer, Perkins Coie, och det kommer en rad olika saker med DNC, och det kommer med Podesta, och det kommer med Julian Assange, och det kommer med Seth Rich, och det kommer med hej och hå. Ja, hur är det här egentligen? Den här överföringen, och såg den ut egentligen? Vad har Bill Binney och han att säga i saken egentligen? Det är ju rent av teknisk bevisning som ligger till grund för styrkandet av det han uttrycker. Spelar det någon roll i det här? Kommer det spela någon roll? Man struntar, har glömt bort det här. Eller kommer det komma tillbaka? Det är frågan. Vi vet ju inte riktigt. Men nästan, helt säkert vet vi faktiskt. Vi kanske vet egentligen. Ja. Men som sagt, det går inte att dra för eller ta för stora tuggar av elefanten. Det går bara att tugga en tugga i taget, så mycket som man kan klara av att svälja, annars är det meningslöst. Får man spotta ut eller kvävas helt enkelt, och det är väl lite onödigt kanske. Ja, vi kan konstatera att kvinnliga visselblåsare är någonting som kom på tapeten när så att säga, aktieägarna vill att Microsoft rapporterar om trakasserier. Ja, då är det lätt att tänka sig så här att så fort en tjej blåser i visselpipan och blir åtsatt för det här så... Ja, vilka orättfärdigheter. Det är ju inte någon som hindrar någon av upplevelsen av att det här är ju faktiskt en genusfråga då. Och det kan ju knappast de som vill bara täppa till truten på den här visselblåsaren göra så mycket åt heller. Det är lite grann att slå med egna medel där. Eller rättare sagt, låta de som gräver en grop åt andra själva falla där i. Eller varför avbryta en fiende som förgör sig själv? Lite samma modus operandi som går igen i de här sammanhangen. Ja, det är ju en härlig fredag, en härlig vinterfredag, och det är kallt. Och det är kallt på lite olika ställen. Ett ställe där det börjar bli ganska kallt i alla fall, det är Aftonbladets ledarredaktion, eller Aftonbladets redaktion som sådan. Och ojsan... Cantwell då, och Ojsan Cantwell, ja, han börjar nu yttra sig lite annorlunda än tidigare. Han skriver så här: en av människans många egendomliga drag är en skräckblandad kärlek till katastrofer.
Men lika många dör ett år med svår influensa som under coronan. Hur är det där med den virologiska aspekten här nu egentligen? Vad är det där för någonting? Har medierna lånat sig till det här egentligen okritiskt? Eller det behöver inte ens vara okritiskt, kan det till och med vara ägardirektivstyrt? För det är väl trots allt så att det är ägarna som i någon mån äger pennan. Det är ju liksom inte vinnaren på pappret eller den som ser ut att vara vinnare som skriver historien. Så är det ju inte, utan det är den som äger pennan som bestämmer vad som ska skrivas. För utan penna blir det ju faktiskt ingenting. Och vi vet hur det kalla kriget hade sett ut utan förloppen i Hiroshima och Nagasaki. Vi vet att atomskräcken inte hade sett ut som den gjorde eller som den blev. Med mindre än tidningarnas och mediernas benägna bistånd. Det vet vi faktiskt. Och det är ingenting att diskutera om. Och vi vet faktiskt inte mer än vad vi har fått oss livs den vägen. Och skulle det kunna vara så att de ljugit? Rent ut alltså. Kan det vara så? Kan vi utesluta att det är så? Vem har det gynnat? Vad blev utvecklingen egentligen? Vad sa det amerikanska utrikesdepartementet? Jo, de sa så här. Familjen Wallenberg räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Varför sa de så? Det var ju konstigt sagt. Vad menar man egentligen? Betyder det ingenting? Ja, tyvärr är det ju så här att vi har inget benäget bistånd i form av omgivningen i det här landet. Det är samma löske folk hela vägen. Det möjligen begriper de inte bättre, men det gör faktiskt ingen skillnad. Nettokonsekvensen är vad den är i den meningen. Och många genomskådar det här nu. Många genomskådar det här, ja, det här orhusets verksamhet, när marionettteatern som, eller marionettbaletten som, ja, struttar runt där inne. Det börjar bli för pinsamt helt enkelt med Annika Strandhäll och gänget, kort sagt. Och det är meningen. Det är meningen. Ingenting annat. Det måste göras klart för människor vad det här är för någonting. Man måste förstå att de här olika partiseringarna eller partierna då, de har ett enda syfte. Det är kampen mot varandra på pappret. I medierna. I bild, i ljud. I verkligheten. Så lyder de under en och samma ekonomiska villkor. Och vem kontrollerar de villkoren? Vem kan det vara? Det finns inget annat. Den djupa staten har givetvis sett till att man har alla nödvändiga kort, alla nödvändiga resurser, alla nödvändiga möjligheter att hantera och driva utvecklingen i den riktning man själv önskar. Självklart så är det så. Och därför krävs det en enormt noggrann och ingående på djupet planering för att sjösätta och genomföra ett sånt här folkbildningsprojekt som frånhänder den djupa staten vidare möjligheter till överlevnad. Det är ingen liten apparat. Det är en enorm förändring. Ett enormt paradigmskifte. Så är det. Ja, vi kan väl säga så här att alla dessa mänskliga tragedier i form av livsverk som gått upp i rök, konkurser, mer eller mindre utplånade branscher, stigande arbetslöshet och utslagning. Ett rimligt pris att betala för ett virus som inte har lett till fler dödsfall än en elakartad influensa, avslutar ojsan skojsan där. Och jag vet inte, nu är det... Är han lite sådär rolig också? Sådär. Nu är dock inte perspektiv journalistikens främsta disciplin. Perspektiv är som den irriterande flugan som inte låter sig viftas bort. Perspektiv tenderar att sabba storyn. Och ja, det där är ju lite speciellt. Alltså brukar vi prata om det där kanske? Det här med vidden på perspektivet har vi kanske nämnt någon gång sådär. Någon i förbifarten i alla fall. En gång eller kanske en och en halv då. Så, och det här är ju någonting som människor tar till sig. De förstår det här. Och titta vad som händer. Ojsan skojsan.
Hojsan skott, skojsan gatt no tjojsan. Ja, det kan man säga, det kan man säga. Mm. Det blir till att följa i dansen här. Vad det lider. Tro ingenting annat. De har inga val, faktiskt. De kommer stå på dumskalleläktaren på fel stadion i förhållande till vad spelet bedrivs annars. Så det är bara att anpassa sig. Efterhand som ni blir bättre. Efterhand som ni förmedlar det här till nära och kära. I er omgivning, i er bekantskapskrets och så vidare. I sociala sammanhang. Ja, desto jävligare blir det för den djupa staten. Det är bara så. Så det är bara glada miner. Det är bara att stå på. Finns ingenting att göra annat. Det finns inga alternativ. Och det kommer att bli bra. Tro mig. Det kommer att bli så bra. Men det är en apparat som är oändligt mycket större än vad de allra, allra flesta klarar av att föreställa sig nu. Så är det också. Och därför måste det få ta lite tid. Ja. Med det sagt så kan vi väl ta en liten sån här grej då om vår käre Andreas Norlén då, den högsta valda, det högsta valda ämbetet i landet, alltså riksdagens talman. Och han har gjort ett nytt genidrag, han betalar Instagram då för att dra publik till sig själv. Och någonstans så kan väl vi ganska elakt konstatera att hans egen dragkraft då, den kan inte generera tillräckligt med dragkraft själv alltså på något vis, utan att man köper det. Och det här är ju ett fenomen som vi kan se då runt om på nätet. Vi ser till exempel att olika kanaler har, låt säga 15 000 följare då, eller prenumeranter, och sen lyckas de få ihop den storartade summan av 3000 visningar på en sändning. Det verkar vara något fel på de här prenumeranterna, kort sagt. Det är ungefär så billigt det här är. Och vad kan man säga så här, att Andreas Norlén inte begriper bättre än sådär, att det här är liksom löjeväckande att slänga ut pengar på och köpa sig falska pluspoäng. Det blir ju liksom, det är inte förtroendeskapande för varken hans roll som talman, honom själv eller någonting annat, utan det är liksom att såga sig själv i benet eller foten rätt så ordentligt. Begriper han inte bättre verkligen? Eller vad är det här för något? Det känns ju som att det är lite klent, gör inte det? Lite väl klent kanske till och med, rent utav. Ja, sådär. Ungefär, cirka. Börsrusat 1300%, Jakob Wallenberg får guldklubban. Men folket jublar naturligtvis, det är fantastiskt välförtjänt det där. En smart kille alltså. Han kan ju inte alls manipulera systemet det allra minsta. Inte det allra minsta. Nej, precis. Alltså, har han kanske manipulerat börsutvecklingen i de här sammanhangen? Ja, kanske har det skett fler gånger. Om man tittar på techgästar och sådana här, eller de som är noterade på Nasdaq. Har det försigkommit sån här handel då när man lägger sig emellan hela tiden? Och har det varit sådana små övningar, tror jag? Vi minns det här med de här flashboys. Vad var det där för någonting? Många lasrar och massa sådana här grejer. Det kom upp då liksom att man faktiskt skar. Det satt flera lager emellan och skar då. På köporder och säljorder. Ja. Kan man satt det där i system? Kanske. Kanske inte. Vi får se. Helt enkelt. En riktigt trevlig grej. Jakob Wallenberg är i farten på fler sätt naturligtvis i de här tiderna. Han har varit mer i media nu sista veckan än vad han har varit på de tidigvarande 12 åren eller så kanske. Jag vet inte, men det är någonting ditåt. Verka utan synas verkar vara en devis som man nu har slängt över axeln medan han glatt visslande går vidare. Frågan är ju som sagt hur det är för er som har sett olika föreläsningar i sammanhang. Den här senaste föreläsningarna är på gång. Det är engelsktextningen som tar, eller textningen till engelska som tar lite tid. Men det är på gång i alla fall, ska ni veta. Vi hoppas att vi kan lägga upp den under helgen, den här kommande helgen nu som är. Ja. Och vi behöver kärnkraften, säger Jakob Wallenberg så här lite plötsligt. Och ja, det är klart med ABB i
bandet framför sig, om man håller i tyglarna, så är det naturligtvis, ja, det kan man ju se en viss naturlighet i på det viset, men ja, det är ju konstigt faktiskt ändå, alltså det här med Bränslegatan och Ukraina och Westinghouse och sen är det det där med kalla kriget, synen på kärnkraft och kärnvapen, vad blev då det här för någonting och så vidare och så vidare, så där. Det kokar ihop. Och det handlar ju hela tiden om det här. Vi ska väva det här nätet. Vi ska redovisa de perspektiv som tillsammans skapar en större vidd på synen. Större vidsyn alltså. Det vidare perspektivet som är det, vad som utgör det bättre beslutsunderlaget. Och ur de perspektiven ska vi sen se hur sekvenserna har utvecklats. Och sen ska vi se om de här sekvenserna möjligtvis korrelerar på något sätt i förhållande till varandra. Och om de rent av kanske skapar synergieffekter i andra sammanhang eller ur ytterligare perspektiv. Så nystar man upp det här baklänges. Vi letar mönster helt enkelt. Och sen följer vi pengarna. Till exempel brukar vara en bra grej. Ja, men så är det ju som sagt, har man kontrollen på informationshanteringen i det moderna kriget, då är ju pengarna är trots allt en rätt mycket mindre komponent i det moderna kriget, de här 15%. Men de är ju så att säga ändå styrande då för realpolitiken i den delen. Och sen har vi den här 5% kinetiska militära verksamheten som mer eller mindre en teater bara. Och som sagt, den tiden med tjusiga björnskinsmössor och höga knäuppdragningar, trumpeter och fanfarer och trummor marscherande över slagfält. Då, den tiden är lite förbi alltså. Så, det är mest buller i bång liksom. Mm. Men många är fortfarande fast i det här. Nu kommer det bli världskrig. Ja, så intressant. De strategiskt och taktiskt operativa målsättningarna för framstår i alla fall som något diffusa, skulle man kunna säga. Blygsamt sagt otydliga kanske. Ja, så kan vi väl säga i alla fall. Och som sagt, med de här superhedliga ambassadörerna då, med Carl Bildt och Göran Persson och Jan Eliasson i Ukraina sammanhang, så ja, och så börjar det bullras nu då i den ändan och massa kinetisk militär verksamhet. Men, och den här utrikesministern i Ukraina, han kan inte ens hålla rätt på hur många, så att säga, den här omtalade upptrappningen från rysk sida, det vill säga på sitt eget territorium då, trappar man upp. Ja. Men han kan inte ens hålla sig vad han har sagt för siffror tidigare. Och där, man måste bli lite misstänksam så där när man är så yvig eller så slarvig med uttrycket i en sån position då. För han måste nog rimligtvis förstå att det skapar ett visst eller en viss politisk effekt i det här alltså. Och det är inte så att han inte håller på med effektsökeri själv, och det här blir ju inte bra alltså. Så är det, det blir inte alls bra för honom. Det blir hur dåligt. Han tappar ju liksom bort brigadvis med folk hit och dit liksom. Jaha, så där ja. Så kan det kanske inte bli, nej. Ja. Här i Sverige har vi lite grann som vanligt samla in miljoner till behövande familjer. Det mesta gick till löner. De här insamlingsorganisationerna är ju de med, såklart, bedrägerier. Amerikanska medier har nu uppfattat då, eller att det här med Röda Korset är ju ett riktigt jävla humbug. Ja, och vi har ju haft några stycken i det där Röda Korset också, va? Inte så? Hur var det med de här Bästeberg och grabbarna höll på? Det var ingen som torskade här någon gång på den här typen av hantering. Eller var det faktiskt det som, var det så? Sida naturligtvis, ett paradexempel. Jordens kanske främsta instans på den delen. Saknade bokföring hur länge som helst innan Inga-Britt Ahlenius. Ja, konstigt. När hon var på Riksrevisionsverket så fick hon åka till FN, och där blev det jättebra. Welcome Mr. Chan, tyckte hon då. Jaha, ja, det ser man. Ja, lite grann har hon faktiskt gjort alltså. Men som sagt, det finns en hel del grejer som kanske inte är så där jävla lyckade heller. Men man också får man säga så här, hon är 40-talist. Så. Hon kommer från Gävle, det är liksom inget superplus i de här sammanhangen, det gör jag också. Så det. Men vi kan säga så här att
i grund och botten, alltså sen jag levt hela mitt liv i Stockholm så. Men ja, nog fan har hon i alla fall öppnat en del ögon och i alla fall så att säga krafsat lite på det här, och det har ändå väckt visst gehör i vissa kretsar. Och sen är det ju som det är med tiden i det här, och tiden var ju inte mogen då när hon försökte i de här sammanhangen. Det var det ju inte. Och hon var ju tidigt ute med att säga det här med stay behind, alltså. Det måste man ju faktiskt. För det kan man också ge henne i den delen. Hon har ju faktiskt suttit med länge i de här sammanhangen. Och man blir inte chef för Riksrevisionen för man ska tvärnita Sida så där, alltså, som håller på med den här verksamheten. De gör, det är ingenting som alltså behagar Investor att man håller på att trackar Sida på det viset. Det handlar ju om att få de här koncessionerna, utvärderingsrättigheterna och så vidare. Så det är ju vad det är, helt enkelt. En av hennes föregångare då, som hette då Enbom i förnamn, eller efternamn då, som fick två döttrar som hette Karin och ja, sen Barbro då. En annan så att säga typ av moralisk struktur på den individen. Så. I alla fall lite till det sämre. Så kan vi säga. Sedelärande då, eller snarare kanske då sedelärande, tyckte någon av kommentarerna. Och det är ju, ja, det är vad det är i Sverige det här. Det förstår alla nu. Och de här gemytliga människorna som hela tiden figurerar i medierna, våra kära folkvalda och förtroendevalda och så här, de är ju vad de är, och det torde ha framgått. Men det krävs ändå nu att det här är någonting som folk ska uppleva är fullkomligt ohållbart. Och de måste förstå att det här systemet kommer att skydda sig själv, inte befolkningen och medborgarna i samhället. Det måste människor förstå. Det här duger inte. De kommer att sätta oss i arbetsläger eller vad det nu är för läger om de får chansen. Så. Det är bara så. Och de kommer att driva på det här nu till dess att människor ställer sig upp. Det finns inget annat. Man måste förtjäna sin frihet. Man måste kämpa för demokratin. Och det är väl ingen som på allvar tror att vi har haft någon demokrati någon gång. Vi har ju aldrig kämpat för den på det viset. Det finns ju inte. Vi fick ett startpaket som redan var så att säga riggat och klart. Och sen fick befolkningen det så mycket bättre att de inte gjorde revolution i princip, eller revolterade. Ja. Men inte någonting mer alls, någonsin. Inte en chans. Och det innebär naturligtvis att då de här globalisterna slogs för bröst och sa, titta vad bra vi har varit för utvecklingen. Ja, det har ju blivit bättre, det ska man ju inte förneka. Men kunde det verkligen inte ha blivit något bättre alls? Jo, det faktiskt kunde ha blivit jävligt mycket bättre alls. Det är bara så. Och det måste man komma ihåg nu. Det finns inga fördelar med det här systemet. Ett system som rent mekaniskt leder till att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och i det här läget så måste man så att säga ta till allt mer drakoniska insatser för att kontrollera befolkningen. Nu är ju det här liksom lite av en teater då, eftersom själva problemformuleringsinitiativet kapades i den här pandemistoryn eller sagan eller vad vi ska kalla det för. Det gjorde ju det tidigt. Och det är ju en sån grej som man kan inte tro då liksom att när de här patenten på ursäkta olika substanser och olika tekniker har funnits så länge, så kan det inte ha varit så att man från den sida som bekämpar den djupa staten inte tog med det i kalkylen. Det finns ju inte. Och om det dessutom är så att man har använt sig av datorer och kvantumdatorer för att räkna på det här Q liksom. Det är kvantumdatorer alltså. Ja, men då är det ju som det är. It's all about the quants, som Steve Bannon sa en gång. Ja.
Varför sa han så för? Varför sa han på så vis? Vad kan han ha menat egentligen? Det är många människor som inte vill tro att det här kräver mycket planering, utan att man kan gå in och gripa och eller arrestera, brukar man säga då i de här sammanhangen. De säger det i alla fall. Och bara det är ju liksom konstigt. Konstigt ord. Ja, och det skulle då innebära att då får man rent i hela strukturen. Okej. Okay. Allt ifrån SIDA, Högsta domstolen, Skattemyndigheten, Ekobrottsmyndigheten, Finansinspektionen och alla de här liksom. Du griper bara några stycken, några högst upp där, 10, 15, 20 eller vad då. Så blir ordnar det här så här. Eller måste man göra på något annat vis? Måste man visa det här? Vad är det för någonting? Hur förhåller sig de här olika institutionernas verksamhet i förhållande till varandra? Kan de användas i kombination till exempel? Är rättsväsendet, är det värt någonting? Vårt svenska rättsväsende här grundar sig på en monarki då i grund och botten. Och man klädde av kungen alla befogenheter där sista svängen 1809 när fullständiga genomförandet av den högsta domstolen kom då, samtidigt som USAs. Men vad hände sen då? Varför gjorde inte då socialdemokratin det här med att ha i partiprogrammet att man ska ta bort monarkin? Det har liksom inte blivit av då. Hur kommer det här sig egentligen? Vad beror det på? Vad sa Robert O'Brien egentligen när han var här med ASAP-rättegången? Han sa att det handlar om det. Vad handlar det om då? Jo, det handlar om det svenska rättssystemet. Gör det. Vad kan han mena med det? Vad sa herr Wallenberg om att göra affärer i Baltikum? Vad var det som krävdes? Ja, det var lagar. Rättssystem, ja. Och då var han villig att finansiera juristutbildningarna. Och då verksamheten som skriver lagarna. Så. Men det var inte för att gynna några enskilda intressen han gjorde så, nej. Nej. Det var för någon filantropisk anledning förmodligen. Vad sa vi nu? Var det 1300% här nyss? Och men det bara blev så ändå alltså. Så blev det i alla fall bara. Okej. Okay. Ja, men då vet vi ju det, så behöver vi inte vara så där. Det är lite förnumstigt helt enkelt, ska man säga. Jaha. Och vi har väl en rätt så bra stämning i leden på många sätt. Men det blir ju inte precis sämre då när SVT Play kör 30 minuter då, avsnitt 13 med Investors ordförande Jakob Wallenberg. Man får liksom intrycket av att det är tesakt någonstans ifrån att här ska det nu klaras ut, va? Ordentligt. Och då får man så att säga, de får väl ta den skönmålningsvariant de vill nu i början, för det kommer annat sen. Grunden får läggas, den får ligga nog rätt nära där befolkningen befinner sig uppfattningsmässigt. Det är ju ett inte orimligt antagande att det är mest lämpligt att göra på det viset. Och sen börjar man så att säga vrida upp det här en smula. Det är ingen idé att snacka om andels eller ägande i moderbolag IG Farben då. Det är ingen idé att börja där. Men man kan väl säga så här, när familjen Herngren får tassarna på och göra en dokumentär om Raoul Wallenberg, så kan man i alla fall säga så här, det ligger ju farans riktning att, ja, man vet inte riktigt när den ska ha premiär och såna här grejer. Nej, man vet inte det. Man skulle också kunna säga att den kan ju möjligen vara redan färdig, och det är bara frågan om när skiten ska i sjön. Det kan man ju säga också i det här. Och ja, vi kommer tillbaka till familjen Herngren, och jag är ju ingen sådär superentusiast, det kan jag villigt erkänna. Men ändå alltså, man får se det för vad det är. Och rätt är rätt, det ska man också veta. Man får sätta sina egna känslogrunder och värderingar på läktaren. Om det är så och behövs. Faktiskt. Och de här är ju så att säga mycket speciella grejer när svenska medier är tvungna att så att säga
spela ut det här på det viset. De flesta vet ju liksom att det finns ju ingen som den intervjun till exempel, det är ju inte så ofta som man har hört journalister vara så på, alltså pusha. De flesta journalister har ju tämligen klart för sig vad som hände med Bertil Torekull och när han fick sparken då, och herr Wallenberg, den tidens herr Wallenberg sa så här att Bertil, vi kan ju, och då var det ju var rekordnivå på Svenska Dagbladet vid den tiden alltså. Och herr Wallenberg tyckte då, eller herr Wallenberg i fråga tyckte då att Bertil, vi kan ju ändå inte ha en chefredaktör som inte förmår att uppfostra journalisterna till att begripa vilken hand som föder dem. Det är ju som det är, va? Violblygt helt enkelt. Ödmjukt. Trevligt. Ja, eller svenskt kanske. Och den här typen av svenskhet som många vill bevara då. Och vi har ju de här nationella då. De måste ju någonstans nu börja tycka liksom att fan, kanske ligga lågt med det här nationella skiten. Om det här är, vi befinner oss där vi befinner oss som en konsekvens av att vi har betett oss som vi har betett oss och varit som vi har varit. Det är ju så. Ja. Och frågan om det är det vi ska liksom vårdas ömt, eller vad är det som är så bra med det? Och om vi nu vet att nästan allting vi har upplevt i det här under det förra århundradet och så vidare var byggt på rätt så rejäla bedrägerier, alltså av vilseledning av befolkningen, då kanske vi ska vara lite försiktiga med vad man kanske ska vara så pass självkritisk som man tänker sig, man kanske inte var så jävla smart ändå. Alltså jag har ju faktiskt, jag gick ju med i sossarna en gång för jag tänkte att det här välte jag inifrån hur lätt som helst. Den storyn har ni hört, så jag ska inte tjata hål i öronen på en fler med det då, eller tråka ut det med den saken. Men och när man gick i skolan var man med i muff liksom och sådär grejer. Ja, men ja, sådär alltså, var inte så smart kanske. Man får acceptera det. Och ja, så har det varit. Och ja, man får ju göra bättre helt enkelt. Och det är ju lite anmärkningsvärt nu när Sveriges Television blir tvungen att hålla på det här viset. Det är ju, det känns ju lite sådär konstigt. Men nu är det så alltså, då är klockan slagen så mycket. Jaha. Ohälsosam prissättning får Turkiet att ingripa i liran. Och vad är det där för någonting? Den här prissättning, alltså, aha. Ja, Turkiet ingriper då. Och ja, interventioner då här. Men det här priset på den här liran. Ja, ja, det har väl med FX-marknaden att göra. Alltså foreign exchange. Alltså valutamarknaden då alltså. Det är jordens största marknad. Handel med pengar. Och där åkte några fast för att ha riggat den helt plötsligt också. Fan, då måste de kunna tjäna en hacka på det. Vilka kan det vara? Ja. Vilka kan det vara? Men jag antar att de kommer med karavaner med kameler när de handlar med de här stålarna. Eller hur fan är det där? Eller är det elektronisk handel där? Jag vet inte. Nej, jag tror inte det är kamel. Det tror jag inte. Faktiskt. Hur som helst det här. Men ja, varför blev det så här, den här prisförändringen på det här? Varför föll den här? Ja, det kan man säga, så då blev det ett överutbud alltså på FX-marknaden av den här liran då. Vilka var det som hade råd att sjösätta så mycket lira? Så priset åker neråt, faller. Måste vara någon med mycket lira då. Och vad finns det för någon som har tillgång i det här? Någon håller på stora reserver alltså. Man kan vara banker till exempel. Valutafonder. Men då skulle jag aldrig blanda. Banker är ju hedliga, det vet vi ju. Och valutafonden är en liksom en schysst grej som är till för allas bästa, det vet ju alla. Eller? Ja, eller sådär. Kanske lagom. SVTs meteorolog förbereder på att det kan bli elavbrott. Och
ja, vad ska vi säga egentligen? Alltså, det här är ju för löjligt. Farmor i alla fall, hon sa så här att vädret har blivit så mycket sämre sedan det centraliserades till Norrköping. Och så flinade hon då liksom lite elak sådär. Och sa väl något spydigt på latin eller sådär. Så det, ja, som man kanske inte förstod när man var 5-6 år eller så. Men det förstod man i alla fall, att det här med vädret var en återkommande grej då, alltså. Och till saken hörde vi lite grann det där att man hade då en sån här konfirmandsbibel då, eller inom försvaret, eller den kanske kom lite senare, den här kadettens lilla blå, men det stod till exempel vad man får prata om, inte väder var en sån grej som man fick prata om, pengar fick man inte prata om, och man fick inte prata om politik, man fick inte prata om känsliga grejer, och det här tyckte ju liksom farmor tyckte var lite lustigt då, för då blev det den här i det här när vi centraliserade Norrköping, då politiserar man vädret, då använder man vädret som någon form av opinionsbildningsinstrument i en eller annan riktning då, sådär. Och det kan man ju säga att istället för att ha lokalt grundade prognoser och så vidare, så hade man en central istället som gjorde allt det här. Och till och med de här prognoserna blev ju faktiskt sämre på riktigt. Sådär. Så att, ja. Men det är ju dags för elavbrott nu, säger man då. Och ja, vad ska man säga? Kraftig snöfall, ostlig vind och risk för snödrev. Ja, det har ju snöat lite då. Det gör det. Snön faller och vi med den, kan den svenska befolkningen kanske tycka. Och vi har mycket tennis nu för tiden, och det här damtennisförbundet stoppar alla turneringar i Kina. Och det där är ju en historisk sponsor på det här damtennisförbundet, en nätleverantör då. Och ja, man får möjligtvis intrycket av att det här kanske hänger ihop då. Kanske. Ja, och det är samma gamla vanliga. Men de kanske inte behövde intervjua herr Wallenberg om just det då. Ja, och så har vi då den här omikronvarianten bekräftad i USA, resenär smittad. Och som sagt, den här ja, omikron då, som anagram betraktat då, det är, ja, det är ju vad det är då. Moronic alltså, och man kan ju säga att det finns ju något, ja, företag som heter sådär också, konstigt nog, alltså det ligger till och med på i Kista då, alldeles nära Ericsson där förresten, och ja, och inte nog med det är Arne Börlings väg, alltså den här famöse kryptologen som knäckte ryska kryptot och tyska kryptorna och med bara papper och penna. Han blev genast professor i USA. Det var inte så att grabbarna fick, ja, de hade korrumperad utrustning, och det var det som byggde på möjligheten att, eller skapade möjligheten att bryta det här kryptot, eller redan hade brutit det här kryptot. Ungefär som är, ja, vad ska man säga? Sånt som plägar fiskas upp ur sjöar kring Sollentuna. Ja, kryptograf alltså. Boris Hagelin och så vidare. Det där har ni hört mig tjata om till leda. Men nu är det ju så här att alla har ju inte det ännu, utan det blir allt fler, och väldigt många är tacksamma för det vi gör här med den här kanalen, och att det faktiskt fungerar. Det blir lite lättare att andas. Alltså det är inte, vi har koll alltså. Och det finns de som har extrem koll på det här, på den här planeten, som vet vad som ska göras, vilka förlopp som måste sjösättas, iscensättas, vid vilka tidpunkter och varför. Det här är ingen gissningslek alltså, på det viset. Saker som jag har sagt för länge sedan kommer ni till exempel ihåg plötsligt. Ja, men det var ju det där. Det sa han för länge sedan. Ja, alltså för länge sedan. Så var det. Och det här kommer att gå igen, och ni kommer se det allt mer och allt tydligare hela vägen fram. Så är det. Och det finns inte någon möjlighet till någonting annat. Så är det också. Jaha, och hur som helst, det här lilla företaget som heter som den här omikronvarianten har ju naturligtvis inte invänt vad vi säger så här då, med några immaterialrättsliga klagomål då,
För man måste ju vara bra för firmanamnet att heta som det här dödsmörda. Det måste ju vara fantastiskt. Vilket försäljningsargument. Ja. Men ja, jag vet inte. Det kanske är så att det där bolaget är finansierat någonstans ifrån. Kan det vara så? Ja, vem vet. Vi lär få se det. Och det är nog inte omöjligt att det kommer inom en ganska snar framtid. Ja. Tonläget och kontroversiell jättedamm trappas upp då, och dammkonflikten mellan Egypten och Etiopien är naturligtvis en intressant fråga i det här. Och ja, det här med kraftproduktion, det är vad det är, kort sagt. Och det måste man faktiskt sätta sig in i. Det går inte liksom att bedriva någon utan kraftproduktionen, kontroll på kraftproduktionen, så kan man säga, då kan du försöka ha hur mycket telekominfrastruktur du vill. Alltså, har du ingen ström så fungerar inte telekominfrastrukturen, punkt jävla slut. Och av någon jävla anledning då så tycks de här människorna bakom Investor ha begripit att det moderna kriget faktiskt ser ut på det sätt som vi beskriver, som inte någon annan i det här landet beskriver som. Och det är ju ta med fan ynkligt att de fortfarande inte kan anamma den biten än. Så det, man, så här, det blir inget bra intryck, eller ger inget bra intryck i vart fall, att man fortfarande backar ur det här. Det är ju värdelöst liksom. Det verkar ju snarare befolkningsfientligt och ingenting annat. Det är ju jättesvårt att tro någonting annat. I det här skedet är det väl inte liksom läge att försöka säga att ja, men det sa jag från början och så vidare. Så det gjorde man inte alls då, men det behöver man inte ens säga, bara man använder rätt terminologi och rätt begrepp och leder det här till rätt slutsatser. Det är vad som spelar roll. Det är ingen jävla tävling. Men problemet är nog det här. Det är självbetraktelsen som saknar alldeles för mycket kritisk granskning. Det är så. Man vill gärna tjäna lite själv på det här. Man är inte trygg i att faktiskt göra det här för att det ska gynna alla. Man är inte tillräckligt trygg i det. Och då kommer det här. Och det ser för jävla illa ut nu när hela jorden börjar se det här. Och det fortfarande är ett fåtal i det här landet som använder sig av rätt begrepp, rätt terminologi och så vidare. Det är fortfarande ingen som pratar om skuldmättnad. Det är fortfarande ingen som pratar om ackumulerade räntekostnader. Det är fortfarande ingen som pratar om det moderna krigets komponenter. Är det inte konstigt? Borde inte fler förstå det vid det här laget? När det till och med börjar synas utomlands? Jo, det borde de ta med fan. Och det är svenskt att inte göra det. Och det är ingenting som vi ska vara kulturellt stolta över. Tro fan inte det alltså. Nej, det är det inte. Jaha, H&M-ägaren tjänar på en trasig bostadsmarknad. Och det där är ju intressant med Carl-Johan Persson, alltså hans kompisar. Va? Det är ju gulligt. Och fan, det finns en annan advokat som är nog mycket stressande det här alltså. Det tror jag. Riktigt stressande. Ja, billiga bolån till unga utan rika föräldrar lanserar man den här satsningen. Jaha. Ja, det verkar precis som att Carl-Johan Persson hamnar lite mitt i, va, mellan varmen nu. Och det duger inte bara att ha barnarbetare i Bangladesh och de här prylarna och mörkningar för det mesta i fråga om allt och ingenting. Det verkar som att det håller på att nystas upp en massa saker. Jag är säker på att det finns bolag som man har varit inblandad i. Som, ja, i alla fall har varit uppe hos Ekobrottsmyndigheten och vilka som har lagt ner det där. Möjligen av det skälet att just Carl-Johan Persson fanns i de här bolagen eller figurerade i samband med dem. Det var fler än han faktiskt som fanns i det här sammanhanget. Det är sammanhanget. Och det kan vara många fler också dessutom. Det är ju konstigt. Är inte det? Men det har vi inte hört det sista av. Det är helt säkert. Helt säkert. Ja, Wallenberg junior, forskare bör ges uppehållstillstånd. Man kanske ska tänka sig för här nu att, ja, vad är det här egentligen? Den här forskningen, vad ska den vara till för? Vem finansierar den? Med vilket syfte? Mm.
Är det bra att ha sådana här enskilda intressen som finansierar forskningen? Är det ingen risk att den här forskningen blir så att säga lite grann som Svenska Dagbladet blev det under Bertil Torekull? Eller tvärtom, som man inte skulle bli under Bertil Torekull? Är det inte det? Det är ovillkorade pengar, det är bara liksom de kan göra vad de vill på jobbet sen. Mm. Och om samma finansierande part till exempel har tillgång till en massa information från hela världen angående forskningsframsteg och så vidare, är det inte risk att det smygs in lite grejer den vägen också då? Och sen låter man de här forskarna ta kräden för det. Och då blir de inte så snacksaliga. I så mått då. Det är en fin hållag om forskare. Mm. Här är det upptäckt du kan göra. Du kan få patentet. Skulle kunna gå till så någonstans. Mm. Om man ser till antalet fattiga patentinnehavare så verkar det nästan som att det är nog satt i system det där, va? Mm. Det är liksom a done deal redan från början. Det var ju säck innan det kom i påse. Faktiskt, ja, det kan ju vara så ibland här i världen. Jaha, Ann Linde välkomnade Antony Blinken på Arlanda. Och det är ju lite, ja, vad ska vi säga, på onsdagskvällen då i förrgår alltså. Utrikesminister Ann Linde tog på onsdagskvällen emot sin amerikanska motsvarighet Antony Blinken på Arlanda. Blinken kommer under morgondagen igår alltså delta på utrikesministermötet för medlemsländerna i OSSE, skriver TT. De två ländernas representanter höll sedan ett bilateralt möte. Trevligt att träffa Blinken igen, säger Ann Linde då. Och vi diskuterar sakförhållanden inom OSSE, inklusive säkerhetspolicyn och vikten av demokrati, mänskliga rättigheter och rättssäkerhet för att upprätthålla säkerheten i vår region. Ryssland och Ukraina är på agendan, skriver Ann Linde på Twitter. Blinken kommer alltså träffa sin ryska motsvarighet i Stockholm under torsdagen. Igår alltså gjorde han det. Och det här blev ju lite märkligt med ljuset till exempel. Då var det fel på kraftförsörjningen, var inte det konstigt? Det var ju konstigt det där alltså. Mm. Samtidigt så hände något konstigt. Då blev alla Petter Stordalens 200 enheter hotell alltså. Kapade. Hackade. Mm. Och den som hackade hade kontroll på allt ifrån ljuset till, jag vet inte vad. Så blinkade det. För Lavrov. Vad sa Lavrov förresten? Vi är inte här för att dansa. Jaha. Vad kan han mena med det här egentligen? Vad kan det här vara? För säkerhetstjänsten hade väl gjort sitt jobb antar jag. De skickade väl inte. 56 länder skickade knappast sina utrikesministrar till Sverige, om de hade minsta kännedom om den verksamhet som Sverige har bedrivit de sista par hundra åren. Det tror jag inte på. Nej. Någon borde ha känt till det i alla fall. Någon borde ha känt till vem som kontrollerar telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen i sina egna länder. Av de här 56 menar. Mm. Och vad det egentligen innebär. Alla kan ju inte vara lika korkade som de här diktatorerna som inte kom på att det var bra att kunna kontrollera, och därför gav de bort det till ett utländskt företag långt bort som ingen kunde namnet på knappt. Det var ju neutralt i alla fall. Mm. Ja, det här landet. Ja. Det är som sagt, det är som det. Ja, EU har inlett en utredning efter att nyckeln som används för signering av digitala covid-bevis har läckt ut. Något som i sin tur innebär att det nu finns mängder av falska intyg som används för resor inom EU. Det rapporterar Computer Sweden. Och det får man väl säga är lite trist historia där. Jävla otur helt enkelt. Jävla otur. Mm. Och hur är det här egentligen med grunden i de här sammanhangen? Den rättsliga eller den juridiska grunden. Vad är det här för någonting? De flesta länder har ju så att säga någon form av konstitutionell grund för sitt rättssystem. Sverige har ju ett litet annat system. Vi har ju ingen maktdelningsprinciper. Alltså,
en lagstiftande, en verkställande och en dömande del då, som ska hålla koll på varandra så det inte uppstår en massa korruption då, till exempel. Så har ju inte vi, utan vi har ju något som heter folksuveränitetsprincipen, och det innebär att all offentlig makt utgår ifrån folket, och eftersom den är absolut noll, eftersom offentligheten är beroende av ekonomin. Och i det moderna kriget så har den inte kontroll på informationshanteringen heller. Det blir liksom inte så mycket makt kvar då i de här sammanhangen. Inte ens den kinetiskt militära verksamheten har man kontroll på. För den är ju beroende av det militärindustriella komplexet. Och det ser man ju så här i den absolut absurda ytterligheten. Att det är någon form av statsangelägenhet när någon snor företagshemligheter från de berörda bolagen i det här. Jaha, så tokigt. Men hur vet vi då som svensk befolkning att det här företaget faktiskt gör saker och agerar med utgångspunkt från befolkningens och landets bästa och inte sin egen vinstmaximering? Hur vet vi det? Eller rättare sagt, är det någon nu som är så jävla dum fortfarande så han inte fattar att så är det inte, liksom, det fungerar ju inte så. Vi blir blåsta i alla led hela tiden, är så motto. Det här är inte mycket att resonera om, alltså. Det är rakt, klart, enkelt, lite Velanders, uppstaplat. Det är inte svårare än så, faktiskt. Ingen kan missa, helt enkelt. Jaha, vad ska vi säga? Magdalena är lite i blåsväder. Hon är ju i alla fall lojal mot sin man, och det kanske länder henne till heder till syvende och sist. Det vet inte vi, det kan vara det faktiskt. Amerikanska medier har ju en tendens att tycka, ja, det är som det är, helt enkelt. Och därför blev det som det blev med familjen Cuomo nu. Kanske är det bra att Magdalena faktiskt är som hon är. Hon har ju trots allt rekommenderat det fria, den här rörelsen alltså. Vid något tillfälle som det var helt otroligt konstigt gjort. Men, vet inte. Vet inte. Samma sak som jag sagt med Madonna. Det där är konstigt. Det är konstigt. Och inte minst efter det här senaste utspelet om yttrandefriheten. Vad vi är tillåtna att diskutera och inte. Vad som måste förbjudas helt plötsligt. Och förut, tänker du vad? Då skulle vi få saker helt enkelt. Om vi bara vaccinerar oss. Nu är det inte så längre. Nu är det tvånget. Nu är det de repressiva åtgärdernas tid. Och nu gäller det att människor faktiskt tar sig samman. För det finns ingen annan väg ur det här. Det är lika bra att göra det nu. Det blir värre senare. Helt säkert. Det kommer inte att bli bättre. Systemet är skuldmättat. Det är bara det. Och det har man ju försökt använda sig av, den här covidiotin, för att dölja. Det är inte så annat än så. Och eftersom systemet fortfarande är skuldmättat, ja, då är det som det är. De där skulderna försvinner inte någonstans. De går inte att betala. De är obetalbara. Det fungerar inte. Den ackumulerade räntekostnaden är för stor. Så. Och börjar man peta i det för mycket, ja, då faller förtroendet för systemet och blir det kaos. Så. Och börjar man höja räntorna så minskar inte problemet med den ackumulerade räntekostnaden. Det förstår vem som helst i det här läget. Och näringsministern, inte jävig, Karl-Petter Thorwaldsson, han har ju en meritlista som är lite sär helt enkelt, skulle vi väl kunna hålla oss till att säga då. Ja, han är lite mysmyglig sådär bara. Hur är det med fackföreningen egentligen? Ingen risk att de har korrumperat, att man från, ja, så att säga, Investors sida redan från början förstod att det var billigare att avlöna fackföreningsledaren och ge hela
fackkollektivet mer i lön. Man kunde inte räkna så långt. Det kanske de kunde, ja. Ja, ja. Och sagt, det här med Chris Cuomo och hans brorsa där i New York, det är ju vad det är. Och den optiken är klar. Och det börjar gå så långt så att till och med CNN börjar lufta en massa. Det finns ju vissa överlevnadsinstinkter trots allt. I det här landet är det ju i Sverige, det är ju inte riktigt på samma vis här. Det är ju allting är så mycket värre än i USA. Och sen kan man ju säga att det finns ju en fördel med det, att det är inte lika lätt att ställa till eller ställa an då olika upplopp och såna här grejer som det är i USA. Och den här passiviseringen må ju vara dålig på nästan alla sätt, men det är i alla fall ett sätt som det inte är så dåligt med, för det kommer inte lösa någonting nämligen. Det kommer bara förvärra ur en rad olika perspektiv. Nigel Farage har gjort en intervju med Donald Trump, och det är en intervju som är väl värd tiden, ska man väl kunna säga. Och det är mycket som sägs som är klokt, och det är väl det här handlar om nu, att så att säga förklara vad var det egentligen som hände, varför blev det som det blev, var befinner vi oss nu, var ska vi någonstans i det här. Det gäller alltså att titta på vad vi var, hur såg det ut egentligen och var är vi nu, och sen gäller det att dra en linje där, och sen gäller det att extrapolera den här linjen framåt i det här, följa den här utvecklingsriktningen. Och då är det jättesvårt att missa då vad som har skett egentligen, om man tänker efter det här. Det var aldrig så att Donald Trump skulle vinna det här valet som var då. Han vann förvisso valet eftersom Joe Biden fuskade, men det måste fuskas först. Det måste vara klart att det har fuskats, och det måste vara fullbordat, det här brottet, för att det här ska så att säga kunna hanteras i efterhand. Och ja, det blir ju rätt mycket folk inblandat, skulle man kunna säga. Och de sjunger som kanariefåglar nu just. Eller så hoppar de av då, så mycket de kan. Och så finns det några stycken då som inte kommer någon vart egentligen i förhållande till vad de har gjort tidigare. Och där kan man väl då ta amerikanerna på orden, eftersom vi själva, eller jag i alla fall, har anfört det under hela tiden, att det kommer ju bli ett enormt psykosocialt hålrum i många människor. Ett enormt mörker, en enorm hopplöshet. Det finns inget ljus. De tenderar nog att bli rätt så stora offer för sig själva, och det är ju deras egen sak att hantera. Det kan tyvärr ingen annan hjälpa dem med alltså i det här. Och de flesta i den situationen har ju en självsyn som gör att man inte gärna kanske förlåter andra så mycket, och eftersom man inte kan förlåta sig själv, och då blir det utifrån det också som man bedömer och ja, ser på sin omgivning helt enkelt. Så att ja, det där krypandet till korset och vändningarna under galgen, det kommer inte komma överallt. Så är det, utan de gör vad de tror är bäst. Eller de vet att det inte är något bäst, men de kan inte föreställa sig ens hur det skulle gå till att göra någonting annat. Därtill räcker inte fantasin helt enkelt i det här läget. Och de är för känslostyrda. Ja, 50 fall av misstänkt omikron på julbord. De var fullvaccinerade allihopa, skriver Aftonbladet. Och ett 50-tal personer smittades med coronavirus på ett julbord i Oslo förra veckan. Tidiga tester tyder på att det drabbas av den nya omikron-varianten då, som är jättefarlig då enligt medierna då, och inte fullt så farlig enligt de som är insatta i vad det här är för någonting. Och enligt den informationen vi har var alla alltså fullvaccinerade, säger då Tine Ravlo. Det kan man väl säga är ju lite motsägelsefullt kanske till vad medierna övrigt presterar för någonting. Men det här handlar som sagt, människor ska vakna, människor ska reagera, människor ska förstå och så vidare. Det är hela grejen. Det är det som måste ske nu.
och kontinuerligt framåt. Falska vaccinpass alltså säljs på illegala marknaden för kryptovaluta. Och det här är ju väldigt, väldigt farligt då, naturligtvis. Och, eller inte så farligt. Ja, och ja, covid-19s trovärdighet faller nu rätt så dramatiskt, skulle man kunna säga. De flesta, eller många människor börjar ju kunna se nu att det här liknar ju för fan bara marknadsgyckel, det är astramsigt. Och man blir ju lätt förundrad när man upptäcker att människor faktiskt diskuterar i termer av att det här är ju något hemskt och hej och hå. Det är smått. Det verkar nästan oseriöst alltså. Det verkar nästan oseriöst. Faktiskt. Tycker jag nog. Regissören Staffan Hildebrand kommer in i den här pedosvängen då naturligtvis, och han förgreps på 13-årig pojke för länge sedan i det här, och det kan man ju tycka är lite märkligt att han ändå fick den rollen, för det här var ju känt också då på den tiden, och vi tog en liten inledning från Carl Gerhards och så var det med det lilla helgonet, och vi minns ju alla då från 80-talet det här, det var ju liksom lite, fast det var något konstigt, tyckte väldigt många tyckte det var jättemärkligt med allt det här alltså. Verkligen, verkligen, verkligen. Och Staffan Hildebrands stora nätverk med inflytelserika kontakter i många samhällslager är omvittnat. Och det har varit till stor hjälp vid finansieringen av hans filmprojekt, häpnadsväckande nog alltså. Kan man tänka efter där om det kan det bära någonstans kanske. Hildebrand växte upp som vän och skolkamrat på Östra Real till den förre moderatledaren Carl Bildt minsann, där ser man. Men själv blev han istället aktiv i den socialdemokratiska rörelsen. Jo, för all del, men Olof Palme och Olof Palmes familj, de såg ut att vara på olika banor så att säga. Ja. På 1970-talet var han redaktör för SSUs tidning Ung Mening. Senare blev han reporter för SVTs Aktuellt. Han lärde känna ledande socialdemokrater som utrikesminister Sten Andersson. Och hör och häpna, den här Jan Eliasson dyker upp där också. Minsann, minsann, minsann. Och senare ordförande för FNs generalförsamling var han alltså. Och LOs ordförande Stig Malm, han med fittstimmet där. Men Jan Eliasson, han seglar ju runt lite där i diplomatsvängen. Och vi kan väl säga så här att många har väl funnit det rätt märkligt med hans beteende att han ändå får vara kvar då. I det där. Han har ju liksom inte varit klockren i, så att säga, eller i sociala sammanhang på något sätt alltså. För att inte säga direkt olämplig, men det finns ju många kvinnor som uppfattar i alla fall i de sammanhangen att han är då liksom, han är lite lätt på. MeToo hade inte gått med på det där, det kan vi väl säga så på den tiden. Om vi håller oss till exempel på 90-talet då sådär. Det hade inte fungerat. Inte en chans. Nej. Hur kommer det här egentligen? Det verkar ju liksom, är det ett litet kluster här också, tror jag. Kan det vara så? Kan det nog vara? Det lär ju visa sig, men det här kommer nog inte utan en anledning. Så sen, och den anledningen är alltså opinionsbildningsmässig. Det här kommer leda fram till någonting mer vidare i det här. Men det är ingen idé att ta det på en gång, för då blir det helt snett. Då blir det helt snett. Det här måste tas i lagom delar. Elefanten måste ätas. Tugga, för tugga, för tugga, för tugga. Så är det också. Ja, minsann. Saras vittnesmål om Jean-Claude Arnault. Han trängde in i mig. Och ja, Svenska underlåtelseakademin som inte sa till då, skulle man väl kunna säga. Och ja, Janne Kladd som han kallas i Nordgren och Epstein. Och det kanske han inte gör, men det, ja, det där med, det verkar vara liksom en institution det där också, va? Svenska Akademin. Är det här bra eller? Det där verkar utbrett det här på något vis alltså. Det är nästan som man får en känsla av att det verkar vara de här snubbarna som, men de fick inga tjejer på något vis på det sättet alltså. Tider. De har en idé om att det där är manlighet. Och då kan man ju säga så här också. Det är klart att om samhället i stort håller på att skeva till bilden
Alltså om man säger så här med könsroller och såna här grejer. Vad är det för någonting? Och man kanske har varit jävligast mot kvinnorna. Det kanske så det är. Att den värsta, elakaste eller mest elakartade och ondsinta formateringen i det här. Kanske den man har applicerat på kvinnorna i förhållande till vad som är, om vi säger så här då, ur ett perspektiv av individen som opåverkad varelse så att säga. Det här, vad man har normaliserat och gjort i norm i det här. Kanske man har räknat ut det här, att de här könsrollerna, de fyller kanske en funktion rent sådär fortlevnadsmässigt för samhället, i med fortplantning och sådana här saker. Men sen har man då gjort en massa konstiga sociala eller psykosociala ingenjörskonster för att leda det här i olika riktningar för att få en massa andra effekter då som man. Och sen har man helt plötsligt en massa härska genom söndring eftersom man har partiserat i det här, gjort indelningar. Kan det vara att någon har tänkt så djupt i det här? Vi skulle väl kunna säga så här. Det vore helt jävla otroligt om det inte var just precis på det viset. Faktiskt. Tråkigt nog. De här människorna som håller på med den här typen av, om vi ska kalla det för mind control då, de har tänkt på det här. Alldeles, alldeles Gunnar och Alva. Helt säkert. Ingen diskussion om det ens. Nej. Ja, men det är som sagt långt kvar till alla förstår det. Jaha, och på tal om Josef Stalin så ja, tycker Elon Musk en del om de här nya prylarna med Twitter. Och Dorseys avgång och den nya pågående liraren där alltså. Mm, hans ersättare där. Det där med Stalin, kan det komma med något annat i det här? Ja, det finns ju Villa Kasman för all del, gör det. Det finns det ju. Och det kommer ni ihåg, helt enkelt. Mm, ingen annan på den här jorden än den här publiken tänker särskilt ofta på den här. Kamala Harris, hon är omgiven av såna här människor som tycker att det är bättre fly än illa fäkta nu i det här som kommer. Och därför så lämnar då hennes chefstalesman sitt uppdrag då. Och det är ju lite, ska vi säga, speciellt eller? Fanflykt. Vi kommer få se mer av den varan. De svenska politiker som har möjlighet och bedömer att de faktiskt inte kommer att behöva dras med i det här, ja, de kommer att avgå. Det är jättestor omfattning, helt säkert. Nya förslaget ska kunna tvinga misstänkta att öppna mobilen. Behövs det användas våld så öppnar vi upp för det, säger någon som är 1,5 meter över horisonten. Ja, jaha, och det är Morgan Johansson som har ett litet gig med då Strandhäll numera också. Det verkar bli mer eller mindre vara ett sån här uppsamlingshit det här. Här kommer Morgan liksom och börjar snacka om repressiva åtgärder. Big time ingrepp i den personliga integriteten. Ökad alltså. Ska vi behöva ta till våld, då tar vi till våld. Men ja, nej, jag vet inte om det där är liksom öka förståelsen sådär jättemycket för åtgärden. Vad sägs om att förklara grunderna till varför mer tydligt, eftersom det är så många som inte förstår den här logiken som man håller sig med från regering och riksdags sida. Vad sägs om den idén? Är det helt värdelöst? Och sen inte komma med sånt här jävla sladder om att det har en enig forskning sagt och från initierade källor och det här vanliga svamlet. Bort med det alltså, utan gör det här ordentligt istället. Men varför vill man inte det då? Det har inte saknats tillfällen. Varför gör man som man gör? Vad kan anledningen vara? Och det är ju den skitstanken som ingen kan missa. Alla ser ju det. Man ser skitstanken på dem. Det är bara det. Men det måste bli mer tydligt. Det räcker inte.
Vi måste gå runt granen. Många varv till i det här. Tur att julgranarna är gravmärkta. Helt enkelt. I alla fall. Eller rättare sagt, det kommer vi fram till att de inte var. Ja, ja. Här kommer någonting helt speciellt alltså. Svenskarna blir allt rikare. Ja, men mer pengar kan göra oss mindre lyckliga. Det här är ju lite eljest skulle man kunna säga för att vara en svensk artikel i svensk media på SVT till och med. Så det är ju liksom inte vad som helst. Då kan man väl säga så här då att svenskarna blir allt rikare men mer pengar kan göra oss mindre lyckliga om vi använder dem för att ersätta relationer med andra människor, menar ekonomiprofessorn Mikael Dahlén. Och ja, pengar fuckar på ren svenska upp mänskliga relationer, säger han i ekonomibyrån. På ren svenska, pengar fuckar, okej. Ja, men det säger kanske någonting om språkbehandlingen också, va? Ja, sen må han ju ha sina poänger i det här, men i alla fall då, svenskarna blir bara rikare, eller blir rikare och rikare, men sedan 80-talet har pengarna blivit mer och mer ojämnt fördelade, ungefär som det ovillkorligen måste bli i det här systemet skulle man kunna säga då. Enligt författaren och ekonomiprofessorn Mikael Dahlén leder större inkomstklyftor till minskad lycka överlag. Han menar, och det kan man väl säga, så det är liksom ingen som har, ja, och lust att åka runt i en jättedyr Ferrari i kåkstäderna i Brasilien. Det verkar väl vara jättedumt. Det är ju ingen som har lust med det ens. Varför inte egentligen? Varför inte? Det är ingen som vill utsätta sig för det. Fan eller? Hur kommer det så? Och om man är ensam kvar på jorden med alla materiella tillgångar så skulle man ta sig en jättestor lustjakt och bara sitta och köra runt med den då ensam. Det skulle man inte heller göra. Och varför? Ja. Varför är det så egentligen? Varför känner människor så? Om man blir rikare så är det ju, liksom, blir man ju lyckligare. Eller mer lycklig. Mm. Men det är inte så många som tror man blir jättelycklig av att vara ensam kvar på jorden med alla materiella tillgångar. Hur kommer det här egentligen? Så varför haltar den här logiken, kedjan? Egentligen. Ja, så kan man väl säga. Jaha, han menar att det snarare är för lite pengar som leder till olyckan, att mer leder till lycka. Jag kallar det för att vi lätt blir hypokondriska, men man har som mål att få så mycket pengar i plånboken som möjligt och tänker att det kommer göra en för evigt lycklig. Efter ett tag märker vi att det inte går och då kan man tro att man är mindre lycklig än vad man är, säger han i ekonomibyrån då. Ha, rika människor är lyckligare då. Jaha. Enligt Erik Agner, nationalekonomiprofessor i praktisk filosofi, är rika människor i snitt mer lyckliga än mindre rika. Det finns i snitt en positiv korrelation med pengar och lycka, säger han i ekonomibyrån. Och i så fall så säger han att människan som sådan är jävligt banal då, eller allt för banal för att förstå sitt eget bästa. Det kan man ju säga också. Det är liksom inte så mycket att diskutera om. Man kan säga så här, i Hollywood är det ett praktexempel med alla självmord. Så där. Det är ju som det är. Liksom. Och de har oftast mer pengar än vad gemene man har. Och det går inte att köpa bort olycka. Och dessutom är folk med mycket pengar lite slarviga med relationer och tror att de kan köpa sig fria, säger Mikael Dahlén. Det har psykologen Anna Bennich erfarenhet av. I sitt arbete som psykoterapeut, de träffar människor som försöker köpa bort olycka, alltså man går och köper sig en massa saker då när man är rastlös eller har ångest och såna här grejer. Och det tror jag många svenskar känner igen sig i, att det är liksom ett vanligt konsumtionsmönster då. Och personer som kommer till mig har hört att jag jobbar med KBT då, ja, kognitiv beteendeterapi då. Och jag frågar om jag kan få bort deras ångest, och de frågar om jag kan få bort deras ångest på 10 gånger, men det går ju inte. Ingen har ett ständigt välbefinnande eller är ständigt lycklig. Det spelar ingen roll hur mycket pengar man har, säger hon till ekonomibyrån då. Och det här är ju någonting som sagt, det här kommer. Tro ingenting annat, det här kommer bli den stora frågan. Det här kommer bli den stora frågan. Och jag tror att mycket av det här med de så att säga förprogrammerade rollerna som vi tilldelar oss själva i tillvaron, alltså inte minst de här
ur genusperspektiven. Alltså det är ju jätteviktigt alltså. Det är jätteviktiga frågor. Jätteviktiga, kanske de viktigaste frågorna. Inte minst ur perspektivet med lyckan. Och vad är liksom, vad är egentligen relationsmässig samvaro för någonting? Och vad är det man ska dela med varandra för någonting när så att säga, man ska komma vidare i det här? Vad är det man ska kommunicera med motparten? På vilka grunder? Och vad tänker man på när man gör det här? Och vad ska man akta sig för? För det är ju kanske inte alltid så att man tänker de bästa tankarna först. Alltså, det kan vara så att man behöver tänka efter en stund också. Och kanske till och med ventilera det här. Hur man så att säga, sitt eget förhållningssätt, inte minst till sig själv då, och sina egna känslor i förhållande till andra. Det är inte så där jätteoviktigt som många gärna vill tro, och då kan man säga så här, och om man är så noga i de här sammanhangen att man håller på och bryter ner saker i de delarna, då blir man ju så att säga lätt anfådd då, när man får höra talas om dimensionerna och frekvenserna. Det blir ju lite så där. Ja, det behövs inte det där alltså. Okay. Vi skiter i den här självrannsakan och självanalysen. Ja, självhetsrevisionen. Vi skiter i den helt enkelt. Vi sätter oss på arslet och väntar på dimensionerna och galaktiska rådet. Eller rymdödlarna eller skalärbågarna eller vilket fan det nu är. Eller inte. Alltså. Ja. Medierådgivare, det är ju en sån riktig stekare då, och den värsta stekaren är ju egentligen Paul Ronge. Hade rätt mycket kontakt med honom förr i tiden, men ja, så att säga, han tycker att det var sämsta möjliga tänkbara krishantering av Strandhäll då, och att just det Ronge minsann, eller Vronge då skulle jag vilja säga då, ja, det kan man säga att det låter inte som någon sån här jätteutpräglad slump då kanske, och hon börjar med att ljuga här då. Det kanske inte var så där jättebra då. Samma kväll avslöjade Aftonbladet att ja, Annika Strandhäll, S, ny klimat- och miljöminister, har ärenden hos Kronofogden på grund av obetalda räkningar. Det här redde hon ju faktiskt ut sen, så det är egentligen inte hela världen. Men problemet med Strandhäll är nog en hel del annat helt enkelt i de här sammanhangen. Det där är nog någonting som kommer tillbaka hela tiden här, och det känns inte riktigt som att det är det mest genomtänkta valet heller i det. Eller i så motto. Faktiskt. Det är ju... Ja. Anledningen till att hon är minister, den är nog inte riktigt en anledning som är torgförd till offentligheten. Så kan vi väl säga. Det kan till och med vara så att det finns någon annan, ett annat intresse som tycker att det var bra för att skapa en optik för att människor ska reagera, för att människor ska förstå, för att människor ska se bilden. Vad är det här för någonting? Vad är den här jävla marionettteatern egentligen? Vad är horhuset Rosenbad för någonting? Hur har det här varit egentligen genom tiderna? Vem var han som skrev talet, borgårdstalet? Till Gustav den femte där. Vem var? Sven Hedin. Vad var han kopplad till för någonting? Vad var han en erbe? Vad var Sven Hedin-institutet? Vad var Rasbiologiska institutet? Vad var Gunnar Alva Myrdal? Hur satt det här ihop egentligen? Hur hamnade vi där vi hamnade? Var det ingen som gjorde någonting egentligen? Bara struntade alla i allting. Ingen planerade. Någonstans, någonsin, något. Eller? Det är frågan. Ja, det är en förtroendefråga var politiker. Man får absolut inte ljuga. Och hon börjar med att ljuga och säga att man inte hade några förelägganden hos Kronofogden. Nu har hon kommit med en bra förklaring, men man undrar varför hon inte sa det från början, säger Paul Ronge då i SVTs morgonstudion. Ja, det kan man faktiskt säga. Det var den sämsta tänkbara krishanteringen, Annika Strandhäll. Kanske inte ville visa sig sårbar, men det blev helt fel, säger han. Ja, det kan man ju faktiskt säga. Eller då. Så var det tillsagt. Eller så var det tillsagt. För att exponera. För att visa. För att visa hur det faktiskt fungerar. För att visa just den verkligheten. Vad det är för någonting vi har att göra med. Och alltid har haft att göra med. Och aldrig någonsin någonting annat. Det kan ju vara så.
Det kan ju vara så att de är här inne redan. Det kan ju vara att de har en idé om hur det här ska gå till för att väcka befolkningen. Det kan det vara faktiskt. Det kan det vara. Jaha, och att på onsdagen visar sig vara sammanlagt 9 ärenden har Annika Strandhäll beskrivit som överraskande. Och ja, det är nog inte de enda överraskningarna som kommer för befolkningen längs den här vägen, kan vi väl säga. Alec Baldwin om dödsskjutningen. Jag avfyrade aldrig vapen. Det här var en single action revolver då. Och ja, vad ska man säga? Det låter lite filmiskt. Mm. Det där var ju säkert när han kom på sig såklart. Det kan vara så att Alec Baldwin faktiskt är lite madonnisk. Kanske. Ja. Så. Det återstår att se. Han spelar ju trots allt Donald Trump på de här satirprogrammen. Ja. Mm. Kanske man vill säga någonting med det här. Mm. Och den här som blev skjuten, det var väl konstigt det där. Vilka märkliga grejer det kan bli här i världen. Ja, faktiskt. Rysslands flytande kärnkraftverk, en annan märklig grej som ska försörja ny handelsväg. Och ja, det är väl en hel stad med 4000 invånare i Arktis då, som ska få det här fina flytetyget som producerar energi då. Och de är inte överdrivet rädda för det här med radioaktiviteten faktiskt. Och ja, flytande kärnkraftverk och isbrytare med kärnreaktorer, det här man håller på med hur länge som helst. Och så kommer man tillbaka till det här statliga atomenergiföretaget Rosatom där, och frågan är väl med den här affären med Uranium One alltså, om inte det var någon som höll morötter framför näsan på andra. Och de var lite för giriga och gick i det. Mm. Och det här var koordinerat med den del av den amerikanska statsförvaltningen som motverkar den djupa staten. Kan det vara så redan då alltså? Det skulle det kunna vara faktiskt. Ja, men naturligtvis är man tvungen att lägga till då att den första bekräftade fullständiga passagen, nordostpassagen alltså, den från väst till öst gjordes av den svensk-finske upptäcktsredaren Adolf Erik Nordenskjöld med det svenska fartyget Vega 1878-79 med stöd av kung Oscar II av Sverige. Det var väl fint gjort av honom då. Han gjorde ju en hel del andra manövrar med olika banker, till exempel SE-banken och så vidare. Ja, oflyt med namnvalet, alltså det här Omikron CT aktiebolags företagsinformation. Det är ju lite som det är det där helt enkelt. Och vi får väl se om det här Omikron är världens dödligaste mördarvirus. Och som sagt, de här så att säga sjukdomarna och så som har varit, vi vet inte riktigt. Men vi vet att de bolag som handlar om det här är vinstmaximerande, det vet vi i alla fall. Och att de drivs av enskilda parter, det vet vi också. Mm. Och de skulle aldrig kliva en millimeter, utan det är deras fulla rätt att bedöma vad som är lämpligast för befolkningarna. Och ställa det i proportion till sin egen vinstmaximering, det tycker de är helt okej. Det tycker inte vi är helt okej faktiskt, det kan de sluta med. Eller rättare sagt, vi ska nog se till att att de slutar med det. Och på tal om Inga-Britta Lenius då, så att råna staten är hur lätt som helst alltså. Och ja, det är det här med statens transfereringssystem då, och den här kommunala förvaltningen, det är ju liksom en jävla lekstuga om, ja, vad ska man säga, att råna staten är hur lätt som helst. I staten är det röda mattan för rånare, och i kommunerna finns 290 värdelösa värdegrunder som inte skyddar mot någonting alltså. Staten är en rättsordning, riksdag, regeringen, förvaltningen, domstolarna, alla reglerade i regleringsformen, nåja, ja, är strukturen för att leda riket under lagarna. Värdegrunderna är RF stadgande om likabehandling, saklighet och opartiskhet. Lite sådär kanske
mycket välvilligt tolkat då, kan vi kanske säga att det är så då. Okej. Kommunerna är framvuxna ur ett lekmannavälde och är fortfarande idag reglerade med inspiration från kommunalstadgan från 1860-talet, toppmodern alltså. Det var alltså under den tiden då den halva den svenska befolkningen flyttade då, emigrerade till exempel till USA då, kanske man ska ha i åtanke. Nu börjar det liksom, nej men har man sett, ja precis ja. Ja. Och då kan man säga så här, den här kommunalstadgan från 1860 känns inte som den gjorde några storartade effekter för att minska utflödet av människor ur det här landet. Kan det vara tanken? Ungefär som tanken var att man ska krympa penningmängden efter att Gustav III hade gjort egna pengar. Det gjorde man, började man med tidigt då för att få lite, liksom, lite fattigdom helt enkelt då, i de här sammanhangen. Det kan vara bra att minnas det i det här. Och istället har man bolag då. Det finns inga myndigheter. Kommunerna finns inga myndigheter, istället bildar man bolag. I kommunallagen nämns ingen förvaltning, inga tjänstemän förutom sedan ett par år. En kommundirektör, kommunalt lagtrots är ett etablerat begrepp, hör talas om statligt lagtrots. Till denna mjuka struktur med en reglering som för en liten ideell förening har staten delegerat cirka 70% av den offentliga verksamheten. Det är liksom, kan det vara så här alltså? Att det här är uppsåtligt skapat för att nå just de här effekterna. Kan det vara så? Kanske det var nödvändigt rent utav för att inte haverera Stockholmsbyråkratin. Kan det vara så jävla illa? Tänk om det är så att någon har tänkt på det här. Jag vet inte. Från Göteborg rapporteras nyligen om hur staden sedan lång tid infiltreras av kriminella nätverk, maffia liknande krafter som driver sina egna intressen och trakasserar och hotar personalen och de anställda intressen. Skakande läsning skrev jag för dem. Det här skrev jag om för några veckor sedan. Inga-Britt Ahlenius alltså. En utredning som Akademikerförbund SSR gjort i hela Sverige pekar mot att Göteborg ingalunda är ensamt med de här problemen alltså. Och det är som det är helt enkelt. Det handlar om svenska rättssystemet. Det är skit på kommunal nivå också givetvis. Vi kan inte ha det på det här viset. Alls. Det har gått iväg sände. Vi kommer inte längre med det här. Och införandet av någon jävla larvig öppen diktatur, det är ju liksom inte aktuellt. Hej och hå liksom. Nej, det går inte. Det går inte. Det tåget har gått för länge sedan. För länge, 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 länge sedan. Och det är ju tragiskt att se, men det är icke desto mindre den verklighet vi har att leva i. Och SD utanför Le Pens och Orbans supergrupp skriver Svenska Dagbladet. Ja, när det gäller det här med SD och AFS, precis som vi börjar med den här jävla lekstugan med att inte kritisera Investor och så vidare. Och sen sitta då och internt då och påstå att det, man tycker inte så mycket om dem där, kanske lite grann. Och sen säga att man inte vill då kritisera mig öppet då, för man vet om att vi har haft de diskussionerna och öppet också, så jag vet att det finns 10 miljoner eller finns säkert 1000 skärmdumpar på när man har sagt att man tycker Investor är liksom bra och gör bra för Sverige. Nej, men det här är ju liksom, det är stört löjligt. Det är tammefan stört löjligt. Ja. Och om ingen har fattat det ännu så får ni väl tänka till en stund till då på det. Det visar sig i alla fall. Vem som ju var det, varför? Med tiden. Jaha. Och Ryssland säger sig ha gripit 3 ukrainska spioner, varav en då påstås ha förberett terrordåd då. Och uppgifterna kommer, vad ska man säga? Uppgifterna kommer från federala säkerhetstjänsten FSB. Två av de gripna samlade in information om strategiska faciliteter, skriver nyhetsbyrån Interfax. Den tredje påstås bland annat ett bombdåd. Och vad ska vi säga egentligen? De händer just nu med de här representanterna i Sverige, i Stockholm och Arlanda. Det är väl konstigt, är det inte det? Men det hänger inte ihop.
det gör det inte. Det handlar visserligen om samma entiteter hela tiden, men nej, det hänger inte ihop. Vi säger väl det då, faktiskt. Jaha, och ja, det drar in oväder och flera elbilar stod övergivna längs E6-an. Jag vet inte om vi ska chattra så mycket om det där. Det är väl många som tycker det är intressant sådär. Ja, det var ju 600 likes på den direkt alltså, så det, jag vet inte. Det där kan vi ju, ja, tralla dag liksom. Man måste tänka efter alltså, de här jävla elbilarna, de laddas ju med någonting då, elektricitet alltså, den här jävla elektriciteten, den görs någonstans också. Och där finns det då liksom ett tillvägagångssätt för att skapa den elektriciteten. Och inte till någon ringa omfattning så är det faktiskt så att det är till exempel kol och, eller kolväten då, som eldas för att flytta på vatten som i sin tur driver en turbin och så vidare, så vidare, så vidare, så vidare. Mm. Så den där elen i elbilen, den är ju liksom, ja, den släpar liksom med sig någonting i bagaget som inte syns. Det är liksom en elefant i sammanhanget. Mm. Är det skitbra? Och vindkraft är ju vad det är, det tror jag de flesta börjar förstå alltså. Jaha, som sagt, och våra gamla rötter i historien, och ja, vi har delat en här, och det finns någon järnlady då för jätte länge sedan som har en viss inverkan på vikingaverksamheten och så vidare, och de här vikingarna kommer vi aldrig bli av med, inte en möjlighet. Att den är så att säga, vikingahistorien är då främst beskriven av Franske Bengtsson i svensk litteratur, och det som har satt den största befolkningsmässiga prägen, det kan man nog inte se som någon utpräglad slump i vart fall. Möjligen en slump, men inte utpräglad. Nej, skämt åsido, det kan man inte göra. Jaha, klimatförändringar är inte svältbov på Madagaskar. Ja, verkligen viktigt att inte anta. Tidigare år sa FN att den 2 år långa torkan på Madagaskar hade orsakats av klimatförändringar. Nu har en forskargrupp kommit fram till motsatsen. Det låter ju inte alls bra det här alltså. Det verkar ju gå stick i stäv alltså med vad man har sagt tidigare. Den allvarliga svältkatastrofen beror på fattigdom, dålig infrastruktur och regnberoende jordbruk, menar de. Jaha, se där ja. Den här klimatkulissen verkar också vara lite sådär klassens strykpojke numera. Jaha, EU bötfäller alltså storbanker för kartell inom valutahandeln, alltså FX-marknaden. Och det är ju då HSBC och Yen Credit Suisse och de här vanliga. Och Barclays och RBS och Royal Bank of Scotland. Och ja, 3,5 miljarder spänn fick de i böter för det här. Men det är naturligtvis bara nålpengar i sammanhanget. Det är växelpengar i de här sammanhangen. Men vad händer sen då? Händer det mer? Nej, det gör det inte. Det gör ju inte det. Och varför inte då då? Nej, just det. Varför inte då då? Verkar som det finns krafter som inte vill det helt enkelt då. Ja, eftersom det inte händer. Vad kan det vara för krafter då? Är det befolkningarna? Det tror jag inte. Nej, faktiskt. Ja, det börjar bli dråpligt alltså. Jordens största marknad, och de dömer det här, och det bara blir av det här. Det blir ingenting. Det bidde ingenting helt enkelt. Jaha. Och ja, det kommer att bli bra. Och Nordic Choice alltså har drabbats av datavirus då. Och det är ju lite sådär eljest kan man ju tycka. Och det kan ju vara så här också. Tänk om de här hotellen varit avlyssnade. Tänk hur mycket för gangsterfilmer ni har sett med narkotikahandel. Vad gör alla gangsters upp sina affärer, de stora affärerna, kilogubbarna? Var träffas de någonstans? De träffas på hotell, ja. Tänk att inte säkerhetspolisen kommer på det här. Vad sägs om att bygga om det där, bygga in det där från början, och sen kan man ju hålla på med uppdateringar och uppgraderingar och så här bäst man vill sen. Om man så att säga bygger in samarbete med ägarstrukturen då, så att säga, det där. Skulle någon kunna tänka på det? Nej. By the way, liksom. Den här storstalen. Har inte han firma ihop med någon lirare där?
som har någon lite telekominfrastrukturgrej. Och så är det väl en tredje part med det där också, tror jag. Och där har man väl i alla fall lite problem med pulvret. Ja. Mm. Hur fan skulle det där kunna hänga ihop? Det verkar ju konstigt. Jaha. Ja, ja. Ja, ja. Men tänk om den här hotellen har varit avlyssnande hela tiden då. Alltid alla. Ja. Men du har varit ju hackad i alla fall. Ja, ja. 200 enheter. Det verkar vara liksom något, ja, något större system som gör att de där sitter ihop då. Eller nej? Inte nej. Jo. Eller jo. Oh, okej. Ja, ja, men då kan det vara så. Ja, precis. Det är ju lite speciellt får man väl säga, va? Eller? Jo. Faktiskt. Och ja. Det är... går lite dåligt så där för en del medier mot Meghan Markle så där, och Meghan Markle, hon får nog anses vara liksom någon form av ja, temperaturmätare lite grann på opinionsbildningsklimatet lite grann alltså. Och som sagt, datavirus i Stordalens hotellkedja, 200 drabbade i 5 länder. Det, man kan väl säga så här att det är lite piluttar då naturligtvis på Storstalen och som har samarbete med flera intressanta konstellationer i mindre uppmärksammade perspektiv, säger vi då lite inlindat för att inte vara för tydliga, så ni får tänka lite. 200 hotell i 5 länder har drabbats eller inte då. Drabbas av virus säger man då så där, men det är inte det, hackning då visar det sig nu. Då i alla fall inifrån de här hotellen så är det folk som jobbar med sånt här som säger att det är så. Och det får vi ta dem på ordet, för det finns ingen anledning att tro något annat. Nämligen det påverkar bokning, in- och utcheckning och betalningslösningar. Och det påverkar tydligen ljuset också på sina håll till exempel. Det vill säga de kontrollerar i princip allting i de här sammanhangen. Mm. Jo, men man måste ju kunna säga till de här lirarna som håller på med den här typen av systemetableringar i 184 länder att fan, gör vi lite strul här? Eller vi kanske redan har gjort det. Det kanske jag gjorde innan han tog, eller när han tog över de hotellen eller byggde dem. Eller. Så det kan ju vara så också. Det skulle kunna vara så. För det, egentligen kan man väl säga så här att och om vi tar den här herr Jakob Wallenberg så får vi kan säga så här, han ingår den kategorin där, som då den kinesiska staten säger den senaste tidens tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter, där känner jag igen då. Så men det är ju en nivå liksom, det är ju inte bara två led ner eller som man säger, 3 våningar ner som man finner då liksom Peter Stordalen vid Malkovax. Det är ju några våningar längre ner om man säger så. Hur fan kommer det där så då? Är det frivilligt? Hur länge har det varit så egentligen, den här konstellationen? Skulle den kunna ha varit ja, påbjuden rent utav? Kan det vara ett litet påbud från någon som har ett vasst halsband och tillhandahålla? Som har tillhandahållits. Skulle det kunna vara så? Ja, inte mycket som säger däremot. Faktiskt. Det är ingenting, noga räknat. Som sagt, SVT gör dramaserie om Raoul Wallenberg då. Och det är den här Herngren, en av Herngren-figurerna där. Och det kan ju vara så att det här blir någonting helt annat än vad människor allmänhet förväntar sig. Faktiskt, det finns ju utrymme för det. Det finns utrymme för Stalin och de här handlingarna som skulle användas mot de människor som hade samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938. Det kan ju vara så. Det kan vara så. Faktiskt. Ja, ja. Jaha, dokumentärfilmaren om Skellefteåhalsduken i Kapitolien har pratat med mannen alltså. Och det här är ju en lite snygg formulering av SVT här. Dokumentärfilmaren Mattias Löv berättar att han senaste halvåret har tagit reda på vem mannen med halsduken är. Och
han har någon anknytning, och om han har någon anknytning till Sverige, Skellefteå, men resultatet vill han inte avslöja. Jag har hittat hela resan med några små glapp, jag kan visa varför halsduken hamnar där, säger han. Och sen lägger han till då, dubbelmoral och självgodhet. Mattias Lööf vill sätta halsduken i ett större sammanhang. Den har blivit en symbol för hotet mot demokratin. Men, ja, halsduken blir en symbol för vår dubbelmoral och självgodhet. Vi tror på något sätt att vi är mer demokratiska och bättre i Sverige. Men det kanske inte är så. Och det är en del av vad den här filmen vill undersöka. Men, låter väl konstigt. Vi vet ju att vi är världens bästa. Vad är det för fräckhet? Va? Vi är ju en militär stormakt, det vet ju alla. Och Wallenberg, de bedriver verksamhet utifrån en blygsam patriotism. Det har minsann en del PM Nilsson-typer på Dagens Industri sagt. Så det måste vi tro på. Det kan inte vara på något annat vis. Eller så kan det ju det. Kanske. Ja, det rullar lite lutar som ni märker. Reaktorskada i Oskarshamn. Rekordhöga elpriserna kan rysa ytterligare. Ja, naturligtvis så är det ju på det viset att det börjar bli lite svårt med förklaringen till varför de här elpriserna måste skena för att väcka den svenska befolkningen. Det är ju så. Och dieselpriset måste ju höjas ordentligt. Det här går ju inte att hålla på att röga sig på det här sättet. Det finns bara inte helt enkelt. Och vad ska vi säga? Om den måste stängas i den här reaktorn då, så riskerar de redan rekordhöga priserna att rusa ytterligare. Vi har kontinuerlig uppsikt, säger ägaren OKG, kommunikationschefen då, Desiree Liljevall. Och höga gaspriser i Europa, ökade efterfrågan på el och bitvis dåligt med vind. Som sagt, det där är ju vad det är. Har lett till häftiga pristoppar. Lägre överföringsförmåga från Norge senaste veckan gör importen mer begränsad med högre priser som följd. Jag vet inte liksom hur exakt det här går till då med de här högre priserna som höjs priserna automatiskt då när utbudet minskar då. Eller hur fan blir det där liksom? Sitter man och använder det som hävstång då för att hålla balans i systemet? Vid överproduktion, det är bara att höja priset då så. Det är inte så att den måste produceras innan den används eller så, nej. Nej, men jag vet inte. Det är konstigt det där alltså. Jaha. Det är den största elproduktionsenheten vi har i Sverige, och en eventuell nedstängning av reaktorn skulle dessutom påverka flödena till det sämre i ett redan ansträngt läge, så det skulle vara en smäll för elleveranserna söderut, säger Christian Holtz, analytiker på energikonsulten Merlin och Metis. Ja, nu ska vi inte dra några på den då, men i alla fall, och ja, så vad ska vi säga? Man flaggar upp för att det finns en risk, säger han, och konstaterar även att Svenska Kraftnät uppmärksammar detta. Ingen rök utan eld, säger han dock då. Ja, vad ska vi säga? Det är ju bara som det är nu alltså. Det är bra med Ernst Berger då, säger hans advokat, och Högsta domstolen har beslutat att Pensionsmyndigheten ska, och Riksåklagaren ska ta ställning i frågan om prövningstillstånd i det här och skriftligt svara på överklagande här. Och som sagt, det handlar om det svenska rättssystemet, och nu duckas det på allt fler håll. Och det kommer bli ett jävla duckande vad det lider här framgent. Det är bara så. Och de här jävla hjältarna som har låtit det här förfalla så långt som det har gått. Ja, ett varmt lycka till från oss. Till er alla. Det blir en riktigt god jul, tror vi. Jaha, och vad ska vi säga? Ljuset försvann och han tänkte inte dansa. Lights go out, och mörkt i rummet blev det då. Ja, det är ju liksom som det är när det händer Sergej Lavrov i de här sammanhangen.
Men det är en slump, naturligtvis. Och det är inte alls för att folk ska uppmärksamma det. Nej. Och vilka är det som kontrollerar kraftförsörjningen? Om det inte är så att de kontrollerar en massa andra grejer också. Ja, då är det som det är. Frågan om advokaters lojalitetsplikt provas nu i skarpt läge, ja, dagens juridik. Och då kan vi väl säga att det handlar om det svenska rättssystemet och det aktualiseras nu med frågan om advokater och i förekommande fall även rådmän som gör upp bakom ryggen på parter i målet här. Och det är ju ett jävla ofog naturligtvis, och det handlar om det svenska rättssystemet och det är liksom ingen diskussion om. Det är inte rätt i en enda, eller i ett enda perspektiv, alltså det är ur ett enda perspektiv. Det är ju helt otroligt egentligen, alltså hur det kan bli så här. Men, det är som sagt, Nordea stänger av alla analytiker efter vaccinkritik. Det kan man ju tycka är lite larvigt faktiskt, och det är helt oseriöst. Så det är inte så mycket annat. Och protester, ja, i Ukraina kräver då att Zelensky ska avgå efter att det skulle vara en kupp där då. Och vad ska de göra, de stackarna, den stackars flicka, göra helt enkelt? Och förra veckan meddelade Zelensky att han avslöjade en komplott för att störta honom och hans regering den 1 december då. Det är samma dag som det här mötet börjar om Ukraina här i Sverige då. Han hävdade att komplotten involverade en av Ukrainas rikaste affärsmän, Rinat Akhmetov. Och han skickade Ukrainas säkerhetstjänst SBU för att utreda en potentiell konspiration mellan Akhmetov och vissa medborgare i Ryssland inom citationstecken. Och ja, det håller på att trappas upp i det här och det kommer att bli otroligt spännande de närmaste dagarna. Och arkeologerna har gjort fynd från Nefertitis tid och det är jättebra. Med tid, lång tid alltså, och bestämmer inte med vår historieskrivning. Det här kommer ju komma tillbaka hela tiden. Och beroende på att vi har fått så mycket fel i vår beskrivning av det här. Jaha, och G20 säger att det här är kollapsrisk helt enkelt. Och Blinken säger att det är upp till Ryssland att trappa ner konflikten i Ukraina då, och USA står fast vid sitt stöd för Ukrainas suveränitet och oberoende, det säger den amerikanska utrikesministern Antony Blinken på en presskonferens igår då. Där han bland annat träffat Rysslands utrikesminister Lavrov. Han säger vidare att USA vill se en diplomatisk lösning på det Blinken kallar en potentiell kris, och det ryska agerandet liknar den som föregick annekteringen av Krim alltså. Och enligt Blinken då ligger det på Ryssland nu att trappa ner konflikten, dra tillbaka sina styrkor från gränsen och återställa normalläge då, medan då Ryssland får finna sig i att USA, ja, gör vad de gör då. Och det här är ju bortom löjeväckande naturligtvis. Och den här optiken måste till för att människor ska reagera. Det här är koordinerat, givetvis, och ingenting annat. Så, ja... Just nu står SJ tågtrafik still mellan Malmö och Göteborg. Det här till en följd av att 600 meter koppartråd blev stulen i Helsingborg. Alltså det är fantastiskt. Naturligtvis, vi tog upp det i början och det är väl ett litet tecken på att vi har börjat komma varvet runt då. Och en enda beväpnad man lyckades stänga hela FNs, ja, huvudkontor då i New York. Och ja, vad ska man säga, det var också samtidigt. Är det konstigt? Vad mycket det händer samtidigt nu. Parallellt alltså. Väldigt märkligt. Och vi vet ju att de här sakerna hänger ihop. Där var han Jan Eliasson tidigare också förresten. Det där FN är det. Ja, kanske vi säger något. Tidsanpassad värre skrev som kommentar på det. Österrikes förbundskansler avgår. Han tillträdde i oktober. Och det är ju lite sådär kanske hastigt och lustigt. Men ja, vem vet. Det kanske är dags för det nu helt enkelt. Så de blir bara färre de här. Av någon anledning. Avgår de inte själva så kommer det hända andra saker. Det är bara så. Helt enkelt. Ja. Bidens vaccinkrav kan stänga USAs statsapparat. Tyvärr verkar det som att republikansk dysfunktionalitet kan bli ett hinder i vägen för att undvika att statsapparaten stängs ner, säger senatens majoritetsledare Chuck Schumer. Ja, vem vet? Det kan ju gå så långt också. Det är mycket nu, helt enkelt.
Ja, Frankrike avfärdar förslag om gemensam bevakning och ja, enligt Castex då, som är minister i de här sammanhangen för fransk sida då, så ligger en stor del av lösningen i brittiska händer. Han vill bland annat att Storbritannien ska göra sig mindre attraktivt för migranter genom att exempelvis kontrollera svartjobb hårdare, skriver Blomberg. Castex bemöttes inte direkt i ett annat kontroversiellt brittiskt förslag, nämligen att alla migranter som tar sig över kanalen ska skickas tillbaka till Frankrike. Jaha. Ja, du ser, nu börjar det bli trista grejer här alltså. Och Gaddafis son får ställa upp i presidentvalet, och det kan man ju tycka är lämpligt faktiskt också i det här. Och svensk roll i Libyeninsatsen kommer att komma upp i ljuset av verkligheten. Tro för fan ingenting annat än det alltså. De flesta har fattat det. Efter mötet i Stockholm, Putin och Biden kommer att höras av. Och ja, det är det gamla vanliga tuggandet här. Man måste ju bullra upp lite grann för teaterns skull, för att hålla folk på tå i de här sammanhangen. Den amerikanska presidenten Joe Biden och hans ryska kollega Vladimir Putin kommer sannolikt att prata med varandra någon gång i en nära framtid angående situationen vid Ukrainas gräns, skriver The Guardian, som inte ska litas på alls. Detta sedan torsdagens möte mellan ländernas utrikesminister Antony Blinken och Sergej Lavrov i Stockholm inte lett till några större framsteg. Som sagt, vad det där ledde till eller inte ledde till, det talar man givetvis inte om här i Sverige dessutom. Och varför var man just här i Sverige? Vad kan det möjligen bero på? Ja, vad har alla de för gemensamma nämnare? Ja, de har samma gemensamma nämnare i form av vem som kontrollerar telekominfrastrukturen i alla fall, så mycket är helt obestridligt. Ja, och sen kan vi ju börja prata om kraftförsörjning och såna grejer också, men det spelar väl ingen roll då. Hisingsbrons mätsystem larmar och ja, är det Tacoma Bridge-varning på det där kanske? Jag vet inte, men det visar sig nog med tiden. Och Annika Strandhäll chansar vilt och försöker göra något jättekonstigt. Hon då tycker att det är högerextremister då som är en hotbild mot henne i de här sammanhangen. Och jag vet inte, det är konstigt. Hon borde ju veta att det är mycket utrikesministrar här och sådana grejer. Det är konstigt. Nej, vi får Strandhäll blir spännande här framgent alltså. Undrar om inte det finns konstiga saker på henne, ja. Ja, och nu är det sista Skavlan ikväll. Vi är ju fullkomligt förkrossade. Hur ska vi klara oss utan Skavlan? Va? Han som är så trevlig. Ja, inte dugg andra. Nej. Marcus Oskarsson. Ja. Skavlan slutar på fredag. Toppolitiker gäster. Ja. Ja, vi får väl se. Det var en annan Herngren inblandad i det där också. Och Magdalena Andersson till och med. Jaha. Regeringen säger ja till minimilöner i EU. Och vad ska vi säga? Den svenska regeringen svänger och kommer stödja en förslagen kompromiss om europeiska minimilöner, rapporterar Sveriges Radio Ekot. Hur Sverige ställer sig i frågan avgörs i riksdagens EU-nämnd idag. Sverige och Danmark har hittills varit ledande i motståndet mot EU-minimilöner och av oro för att det skulle underminera den nordiska lönesättningsmodellen. Och där kom det alltså. Där kom den nordiska lönesättningsmodellen. Jaha, vad bra. Vem gynnar den då? Vem gynnar de här regeringarna som håller på? Så vems ärenden går de egentligen nu? Eller har gjort tidigare? Hur kan det komma sig? Det kan man fråga sig, va? Verkligen. Mm. Det är ju som det är det här med. Det är som det är med klimatutvecklingen. Och ja, nu kommer det bli bara regn och elände på Arktis i alla fall under lång tid, säger man. Nytt forskningsgäng då sådär. Men som sagt, antingen har de väl ett utredningsdirektiv med sig i ryggsäcken, så har de ju inte det. Och den nya energiministern vill inte kalla kärnkraften för hållbar alltså. Eller den nya svenska regeringen vill inte klassa kärnkraft som en hållbar energikälla. Och vad säger forskningen egentligen om det här? Är det inte dags att titta på det igen? Det verkar lite förlegat här som har varit. De här nya reaktorerna tycks ju åtminstone vara något annat än de tidigare. Så kan vi säga i alla fall. Ja. Och ja. Socialdemokraterna lät nya universitet godkänna sig själv då. Och jag vet inte vad vi ska säga. Det här är ju helt bedrövligt. Ja, man får vara försiktig med vad man önskar sig i de här sammanhangen. Vi kan ju tänka oss det här med planekonomi. Det fanns ett antal professorer. De blev lite obsoleta när muren föll faktiskt.
att vad då, att säga att de här akademierna inte har medverkat till att leda samhället i den riktning som har varit utvecklingsriktning och lett oss till den situation som vi nu befinner oss i. Det är väl kanske inte riktigt med sanningen helt i överensstämmande, va? Nej, definitivt inte med verkligheten i vart fall. De har gjort vad de har kunnat för att vilseleda helt enkelt. Och är de så jävla dumma så de inte begriper det, ja då är det ju en tragedi. Va? Och då är de inte särskilt lämpliga i alla fall ur det perspektivet. Så det är ju bara lite som det är nu i det här. Jaha, och Krav larmades om Smålandsgrans bluff för flera år sedan. Och det är de här Kravmärkta då helt enkelt. Och ja, det är fullständigt bedrägeri. Även det där, det är ungefär som maten och Kravmärkta hej och hå, sånt där. Det är alltid samma helt enkelt. Och Europadomstolen fällde Sveriges FRA-lag och nu utökar man FRA-lagen i alla fall då. Det är konstigt. Men, och vad var det? Ja, och folk tycker att, jaha, så. Men det är inte det här handlar om. Det handlar om att få effekter. Det handlar om att folk ska reagera, agera i det här. Och det blir lite knöligt för Investor när det gäller Sobi och det faller och det kommer inte bli bättre för Investor framgent i och med det. Och Ukraina påstår att en rysk offensiv kan komma i slutet av januari och det låter ju fantastiskt trevligt. Men jag tror vi får vara försiktiga med våra så att säga prediktioner så långt fram i tiden. Det är rätt lång tid till fram i januari och som ni märker nu på det här myset till exempel så händer det rätt mycket grejer och det är otroligt så att säga väl avvägt i sekvenserna mellan olika perspektiv i det här. Så nu är det liksom, det är rätt så bred front och så bromsar man andra. Nu har man ju bromsat utvecklingen vad gäller valfusket till exempel. Man har bromsat utvecklingen vad gäller informationsflödena kring Durham och de här åtalen. Och sen kommer man samla ihop det här då. Då blir det liksom som ett anfall med indirekt eld. Alltså, det är liksom ett samtidigt eldöppnande alltså. Som gäller, det är ju med all eldöverfall i och för sig. Så där, men om man säger man skjuter inga provlag innan då, om man säger så, det heter så när man provskjuter en granat sådär liksom. Så, eller kanske tre till och med, eller sådär. Ja, men som sagt, Donald Trump, han sa det så fint alltså. Han skulle införa överraskningsmomentet igen som i de militära doktrinerna. Säger otroligt mycket det uttrycket faktiskt. Han vet vad han gör. Ni är fantastiska. Det är otroligt roligt att vara med och göra det här tillsammans med er. Och med det så får jag väl önska härskapet en trevlig helg. Och om det inte blåser ur för jävla mycket nu under närmsta dygnet så hörs vi igen på måndag. Och som sagt, ni är världens bästa internetpublik. All time high. Jag är så glad och få vara med om det här. Med det så önskar jag er en väldigt trevlig helg.